tjenare, Gustav heter jag. Ni har kommit till riksdagen och jag har fått upp en whiteboard på mitt kontor och vi ska räkna logaritmer. I det privata, i mitt riktiga jobb, så är jag folkhögskollärare, men jag är inte i matte, så vi får väl se hur det här går. Radio Mises, avsnitt 46. Och till de som undrar vad introt var, så kan vi meddela att det var Gott er halte Franz dem Kaiser, av en alldeles särskild anledning. Idag har vi på allmän begäran återigen vår favoritmonarkist i studion, Björn Johannesen. Säg hej Björn. Hej jo, kul att vara här igen. Tjena Björn. Tjena Klaus. Det var Klaus också. Ja, då hoppas vi att vi fick med en liten trudlut där i början, så som musik lät förr i tiden. Det var väldigt bra musik kvar, får jag säga. Ja. Vet du vem det är som har komponerat? Schubert, eller? Nej, jag kan vara osäker. Eller är det Haydn? Nej, det är det, men det är det. Det kan nog stämma. Ja. Det är lovsång till... Ja, den sägs ju vara inspirerad av den amerikanska nationalsången, jag har hört påstås. Man liksom sökte någonting som skulle vara lika uppmuntrande eller lika deltagande från befolkningens sida. Så. Ja. Så komponerade man en liten nationalsång. Jag vet, alltså, nationalsången är väl lite modernt fenomen överhuvudtaget, kanske. Men den är väldigt fin. Nu för tiden har ju Tyskland Shanghaiat den och kör den som sin nationalsång. Det är så. Mm. Det här var Preussen? Nej, Österrike. Österrike? Habsburgska. Ja. Kejsardömet. Klaus. Preussen har ju av hävd ingen kejsare. Typ. Aha. Klaus, du kan ju tyska. Vad betyder Gott er halte Franz dem Kaiser? Ja, det betyder väl Gud bevarar kejsaren, typ. Typ så. Ja. Gud bevarar Franz kejsaren. Mm. Tycker vi om. Ja, det är väldigt fint. Nu är ju frågan här. Är vi monarkister, du och jag, Hans? Ja, jättemycket, absolut. Nej, kanske inte så mycket. Jag kan tycka att det är fint med kungahus, men idag kanske till och med det blir lite debatt i studion. Det finns ju vissa stridslinjer här, va? Ingen nämnd, ingen glömd, eller? Nej, absolut inte. Vi kan väl säga så här att vi är väl förenade i vårt förakt för pöbelvälde, kan vi säga i alla fall. Va? Ja, absolut. Vi är väl överens om så mycket att vi inte är så jätteförtjusta i demokrati åtminstone. Nej, det är väl kanske inte... Eller är vi det? Det här kanske är ett känsligt ämne. Som... det är inte känsligt. Demokrati är väl kanske inte världens finaste uppfinning, kan vi vara överens om. Nej, i alla fall måste jag säga så här. Demokrati är den form som innebär massdemokrati med representanter emellan. Det är en olycklig form av styre. Som jag ser. Ja, en demokrati där det knappt fanns någonting att rösta om skulle väl vara helt okej. Ja, demokrati är ju generellt en fullständig gummiterm som kan betyda precis vad som helst och allt mellan himmel och jord, beroende på vem som uttalar den. Vissa avser typ yttrande- och mötesfrihet när de säger demokrati, och ja, andra avser kanske principen om majoritetsvälde överhuvudtaget. Och så. Det finns lite olika uppfattningar om vad demokrati överhuvudtaget är för någonting. Det finns ju också idén att demokrati betyder någonting, allas lika värde, eller att det betyder gratis vård, skola, omsorg. Just precis. U-hjälp, ja, allt som är vackert och liksom, ja, fint sådär. Ja. Ja, ofta analogt med bra, helt enkelt. Ja, precis. Eller kanske till och med double plus good. Ja. Vi har ju förkärlek för att kalla det för en sekulär religion, och i någon utsträckning så är det ju faktiskt det. Jag kan ju bara bisats nämna att jag håller på att läsa Sociala kontraktet av Rousseau. Åh, oh, spännande. Det är lite spännande faktiskt. Mm. Jag kan säga att han börjar bra i säkert 10-15 sidor och säger saker som vi som lite mer liberala kan tycka är rimligt. Du kanske inte helt håller med om det. Jag ska inte fullständigt avfärda och så. Det ska jag inte. Nej. Men sen börjar han naturligtvis tala lösningar. Och det första han kom fram till att alla måste säga upp sin förmågan bestämma över någonting överhuvudtaget själva och omedelbart utsätta alla sina önskemål för majoritetsbeslut. Mm. Och han går från att säga bra saker till att säga dåliga saker på 3 sekunder. Mm. Mycket fruktansvärt intressant. Men jag har märkt att även Rousseau ligger en del av den här demokratins religiösa sidor tycker jag mig ana redan där. Och det är väl kanske därför man inte riktigt tycker om det så. Det finns ju vissa metafysiska föreställningar där i utkanten av den demokratiska ideologin om folkvilja och så vidare som definitivt trendar åt det religiösa hållet. Ja, Klaus? Ja, jag tänkte säga att det är ju så här också att även
blinda hönor hittar ett korn ibland. Eller man säger så här. Även om vissa idéer är sunda och bra, så uppstår det såklart problem när man ska göra politik av dem. Det är samma sak som att det är en jättefin sak att ta hand om fattiga och sjuka. Men när du gör politik av det, då blir det snart någonting otrevligt av det. Det är så att religion och sånt kan vara bra och trevligt. Men när det blir religion av det, så kan det också bli fel. Du kan ta egentligen vilket fenomen du vill. Så fort du gör politik och av det och sätter det i statens händer, så blir det... Och det utvecklas ofta till sin egen motsats. Ligger absolut någonting i det. Det finns ju en lite så här generell tanke som kan vara värd att begrunda, att allt man försöker uppnå med våld tenderar ju så att säga att resultera i sin direkta motsats. Mycket man försöker uppnå med våld åtminstone. Ja, det är en bra analys. Ska vi klämma in veckans Mises? Mises har ju faktiskt sagt en hel del om det här också. Jag tänkte vi skulle försöka med det. Är det okej? Kör på. Och får vi köra på det. Det här är alltså från boken Liberalism, liberalism på svenska naturligtvis, där han talar lite om just demokratins framväxt. Och jag tror att jag drar den tvärs igenom, så kan ni få säga vad ni tycker sen. Citat. Demokratins förkämpar under 1700-talet argumenterade för att bara monarker och deras ministrar kunde vara moraliskt depraverade, orättfärdigade och onda. Folket däremot är tvärs igenom goda, rena och nobla, och har därtill de intellektuella gåvor som behövs för att alltid veta vad som bör göras och vad som är rätt. Detta är självklart enbart nonsens. Likväl som det smicker med vilket hålmän tillskrev alla goda och ädla kvaliteter till sina prinsar. Folket är summan av alla individuella medborgare. Och om vissa individer inte är intelligenta och nobla, så är heller ej folket det tillsammans. Efter att mänskligheten gick in i demokratins tidsålder med så högt flygande förväntningar, är det inte förvånande att desillusioneringen snart inträdde. Vi upptäckte snart att demokratier gjorde precis lika många fel som monarkier och aristokratier hade gjort. Jämförelsen som människor gjorde mellan de män som demokratin placerade som ledare av staten och de som kungar och kejsare hade placerat där under absolut makt visade sig på intet sätt vara fördelaktig för de nya makthavarna. Fransmännen brukar tala om att narra ihjäl saker, och den representativa demokratins statsmän fick den snart att framstå som narrspel överallt. De av den gamla regimen hade uppvisat ett visst mått av aristokratisk värdighet, åtminstone i sitt agerande utåt. De nya, som ersatte den å andra sidan, gjorde sig genom sitt uppträdande värda förakt. Inget har gjort mer skada på demokratin i Tyskland och Österrike än den ihåliga arrogans och fräcka fåfänga som de socialdemokratiska ledarna som tog makten efter imperiets kollaps förde sig själva. Slutcitat. Ja, det är ju fantastiskt. Det är ju ett jättefint citat du har hittat. Ord och inga visor som vanligt. Det här återspeglar, jag har ju en syn på samhällsutveckling. Jag vet inte, ni kanske håller med eller inte. Jag tänker mig att man börjar i ett någorlunda fritt tillstånd. Fritt och fritt. Det finns liksom stammar och det finns familjer. Och det är klart att ja, det finns ju ledarskap och inflytande och makt där också. Men i alla fall, man slår sig samman i större enheter för ett gemensamt försvar. Ur detta försvar framstår framgångsrika ledare, militära ledare, som sedermera utvecklar sig till kungligheter. Och med tiden så utvecklar sig denna kunglighet till mer folkligt inflytande, något slags demokratiskt snitt. Och sen så spårar det ut totalt. Vad säger du om den idén på samhällsevolution? Den passar ju på två civilisationer hittills. Den antika och våran. Och det är väl de som står oss närmast. Sen kanske man inte ska anklaga senrom för att vara folkstyre. Men det var åtminstone pöbelvälde. Jag tror man ska väl kanske vara lite försiktig med att identifiera historiska mönster, liksom så här, historiska mönster överhuvudtaget, och kanske inte överdriva den determinism som man tycker sig se i dem och så vidare. Men det är väl absolut i någon mening en fruktbar analys. Det är väl klart att, jag menar, du tecknar ju en faktisk beskrivning av mycket av den faktiska europeiska historien som den ser ut fram till våra dagar. Så det gör till valen på många sätt förträfflig analys. Det är nog bara jag som har läst Spengler här, Oswald Spengler. Nej, det är också, man är ju bevisligen nazist om man gör det, även fast nazisterna eldade upp hans böcker.
Han har ju en fruktansvärt deterministisk syn på civilisationers uppgång och fall. Ja, väldigt. Och många historiker under 1900-talet har väl haft det, men det är kanske lite talande för vilken tidsperiod vi lever i också. Det är lite så här symptomatiskt för tysk filosofi, den hegelianska världsanden, liksom, dess strävanden som har liksom deterministiska utkomster och en tydligt slutmål och så vidare. Vi får väl nämna Marx också i den bisatsen, han var ju fri hegelian, men nej, historiedeterminism tror vi väl inte riktigt på. Däremot finns det ju alltid trender som tycks återkomma jämna intervall i världshistorien. Men jag tycker det är ganska bra gjort av Mises ändå. Och å ena sidan vara en demokratisk förkämpe i någon mån själv. Han tyckte att demokrati var bra för det ledde till någonting bättre om man nu gjorde det på rätt sätt. Samtidigt har han ju inga illusioner att om man gör det på fel sätt så blir det bara pannkaka av det. Nej, det var ju bara trevligt att se ett exempel på att det någonsin har utförts korrekt i så fall. Men och fast det kunde man kanske inte Mises veta 1918. Eller ja, vi kommer ju komma till det här med demokratins början av demokratins framväxt. Eller den mylla som det växte ur är det vi ska tala om idag. Men nej, nu ser det ju lite, jag vet inte vad du tycker Klaus, det ser lite mörkt ut för demokratin. Ur vissa synvinklar i alla fall. Ja, det ser ju rätt ljust ut för oss andra om vi har lite tålamod bara med saker och ting. Men om vi säger så här, visst, det är naturligtvis ett överdrivet deterministiskt beskrivningsberg av där. Och det man ska komma ihåg är att idéer påverkar ju också utvecklingen naturligtvis kraftigt. Och hela den här grejen med liberalism, alltså en liberalism utan en moral eller en syn på någon slags högre värden, ja, det skrämmer mig nästan. Vi har ju sett vad det leder till. Och ja, en pöbel då som får för sig att den ska bli fri och sen så kasta av sig det gamla. Ja, det har inte varit ett recept för framgång. Ja, det materiella resultatet tenderar ju att bli att skatteinsamlaren börjar tilltala en kamrat. Och det är ju alltid lite oroväckande när så. Ja, precis. Var det inte, bara apropå pöbelvälde, om vi nu ska sitta här och prata om gamla skäggiga farbröder. Det fanns ju, vad hette han, riddaren Kynelt Ledin. Ja, Erik von Kynelt Ledin. Ja. Ja, som påpekade någon gång att i den moderna världen. Han hade nog bara mustasch då. Hade han bara mustasch? Aj, aj, aj. Ja, han var ganska bra ändå, har jag hört. Mm. Konstig författare. Jag rekommenderas. Han har skrivit två större böcker. Det är två primära böcker. En som heter The Menace of the Herd eller Procrustes at Large och en annan som heter Liberty or Equality. Just det, men Liberty or Equality är ganska intressant. Men jag tänkte, om jag nu minns rätt så för han någon gång resonemanget att i den moderna världen har vi den otrevliga förmågan att föredra om en folkmassa mördar en man. Vi anser det bättre om en folkmassa mördar en man än om en man mördar en folkmassa. För det är färre som då dör. Det omvända resonemanget är då att du har en ondskefull folkmassa jämfört med en annan situation där det bara är en man som är ondskefull. Mm. Och vad är då värst? Precis, han tar ju upp det du tänker på. Han tar ju upp den menar jag att den traditionella katolska synen vore då att det är bättre att en man plågar 100. För då finns det bara en man som faktiskt är ond och en man som riskerar sin själ till helvetet. Medans ja, under demokratiska former blir förhållandet precis det omvända. Jag tycker det stämmer så väl in i de respektive systemens egna föreställningar om var makten kommer ifrån. Så att i det demokratiska systemet så anses makt som någonting som betraktas som någonting som förlänas underifrån från massornas breda lager, medan i en traditionell monarki så är makt snarare någonting som är givet ovanifrån från herren ytterst. Och det är en kontrast till de här två ideologierna som jag vågar påstå har ganska materiell påverkan på deras respektive utkomster och deras respektive utfall. Jo, det finns ju ett fint citat som vi har faktiskt skrivit någon gång på Mises. Teddy Roosevelt frågade Franz Josef, kejsare av Österrike-Ungern, var det för vits med att ha monarker i moderna 1900-talet? Svarade kejsaren, för att beskydda mina folk från sina regeringar. Och det här har citerat Erik von Kynelt Ledin citerade det här genom sina böcker. Och men lite på något sätt ändå, man behöver inte leva under en illusion att monarken alltid är god, men det finns vissa incitamentstrukturer även där naturligtvis som pekar åt ena eller andra hållet. Framförallt tror jag det är lättare att avlägsna en monark. Det krävs ju bara en kula. Och det har ju gjorts i historien ett antal gånger.
Ja, det... men hur avlägsnar man någonting som det vi har idag? Ja, nej, det finns ju en illusion om att makten är god också. Den, i en monarki så är väl makten åtminstone neutral. Folk är väl mer neutralt inställda till den. Den kan vara god, den kan vara ond. Det beror lite på vad man råkar få för monark. Jag skulle kanske säga som så att jag tycker att, där tror jag att ni och jag är säkert helt överens. Jag tycker att maktutövning är egentligen en intrinsisk ondska. Det är att utöva makt över andra människor är i någon mening alltid ont. Liksom ta dem från deras egna bestämningar och deras egna liksom önskemål och syften med livet och tvinga dem till något annat. Det är alltid ont att göra det. Men däremot så tror jag att det ibland kan vara nödvändigt. Ja, det kommer väl alltid hända. Jag tänkte så här, vi ska pausa den här diskussionen för att vi har en dumstrut att ta oss igenom också innan vi kommer in på det här ämnet på riktigt. Jag misstänker att vi kommer ha en del att säga idag. Jag har fått en uppgift där jag ska försöka räkna ut vad DDT, hur mycket av det som finns kvar trots att det var länge sedan jag använde. Och det kan vara rätt bra att veta. Man vill veta hur förorenad är en mark, hur länge kommer den vara förorenad. Och så är det lite klurigt mattetal också. Den här veckan heter dumstruten veckans flummeri, eller flummeraj om man är så lagd. Och jag tänkte att vi skulle ta några snabba puckar, vi behöver inte spendera hela eftermiddagen där. Men vi kan väl börja med Alice Teodorescu. Som din nya kärlek. Nej, jag är väl lite lätt imponerad i alla fall, ska jag väl säga. Och hennes senaste budet, hon har för avsikt att riva Åsiktskorridoren. Det tycker jag är ganska fint uttryckt. Hon har börjat med att riva redaktionen på Göteborgsposten. Ja. En bra början. De gör så mycket, de rev ju sig själva. Någon sa upp sig och resten sjukskrev. Ja, det blev ett väldigt drama. Lite... Och de ska ändå vara, enligt sin egen värdegrund, så är Göteborgsposten marknadsliberal, ska man komma ihåg. Okay. Redaktionen är vänsterliberal, men enligt värdegrundsdokument, jag vet inte vad de har på tidningar, men de betraktar sig som marknadsliberala. Men någon som var lite vagt konservativ som Teodorescu, det gick absolut inte. Då sa man upp sig eller gick i pension eller sjukskrev. Det här med sjukskreva sig är så fegt. Ja, det är så bra. Jag förstår mig inte på det. Nej, de blev sjuka helt enkelt av att höra främmande åsikter. De klarar inte av det. Ja. Trots att alla är lika mycket värda och allt det där. Ja, nåväl. Efter det så har ju historien Teodorescu fortsätter ju bara att hon behöver inte göra så mycket, utan hon får ju vänster att bli bindgalna genom att bara existera. Och det här måste vara en väldigt fin kvalitet hos en människa. Jag har svårt att tänka mig att det här är en dålig människa. Och om vänster blir bindgalna genom min blotta existens, så skulle jag åtminstone känna att någonting måste jag göra rätt, liksom. Men är de så bindgalna? Är det inte bara liksom de närmast sörjande på redaktionen som bryr sig? Ja, först var det med det. Men nu är det ju så att nu har det blivit VM i att kalla Alice Teodorescu för saker som man inte får kalla saken i vänstern. Senaste inget att kalla henne för husblatte. Som tydligen är det andra ordet som nu är tillåtet efter husneger som blev tillåtet. För då kallar de... Hanif Bali kallar dem för det, så det är tydligen också tillåtet, i alla fall om det är vänster. Det beror ju alltid på lite på vilket socialt kapital det är som yttrar frasen och vilket liksom, vem det är som säger det, så är alltid väldigt viktigt. Det är ju inte så att de här reglerna är universella. Det var väl någon som var ännu mer utlänning än henne, och då är det väl okej på något sätt. Ja, Alexandra Pascalide var ju noga med att försöka påpeka att hon var inte utlänning på riktigt, för hon var ju ljushyad och hon var ju välutbildad, och då är man tydligen inte invandrare. Vilket på sitt sätt tycker jag är fruktansvärt illa, för att det insinuerar att invandrare måste vara mörkhyade, lågutbildade och misslyckade. Men det här är det mest intressanta av tokvänstern, att deras resonemang insinuerar ofta just det här. Att för att vara invandrare så måste du vara misslyckad. Och det om någonting är ju en fruktansvärt hån mot människor. Men nåväl, Alice Teodorescu har skrivit sin första krönika som hette Jag vill riva åsiktskorridoren. Där går hon uttryck för diverse ganska sunda värderingar och en hel del lite små konservativa saker sådär som... Det var väl en ganska mild krönika, va? Hon skrev väl mest om att det var positivt att bli utsatt för främmande perspektiv helt enkelt. Eller har inte åtminstone intryck? Absolut. Och det är intressant att efter det här så numera så kommer ju vänstern argumentera att främmande perspektiv är dåligt. De kommer ju hata allt som är främmande. Så jag vet inte om debatten håller på att vända och vänstern tänker bli smygrasister nu. Eller vad, det har de i och för sig i någon utsträckning alltid varit. Men nej, det är intressant när de kommer och vänder på hela alltet. Men då blir man ju kallad husblatten naturligtvis.
Nu var det ett satirprogram på Sveriges Radio. Jag förstår inte vad satiren låg i. Jag tyckte de verkade väldigt ärliga i vad de tyckte. Ja, nej, men det är glädjande i alla fall. Se vänstern gå i spin. Det är glädjigt. Ja, alltså jag är inte emot att se tokhögern gå i spin heller. Den här, eller jag ska inte säga tokhögern, jag ska säga låtsashögern. Jag tror att det är vi som är tokhögern i någon utsträckning. Låtsashögern, högern som är vänster egentligen. Precis. Jag har väldigt lite cred för vänster i just det här avsnittet. Nåväl, den som tycker att Teodorescu är rolig kan ju teckna en stödprenumeration på Göteborgs-Posten. Jag funderar faktiskt på att göra det själv, se om det är något att ha den tidningen. Då kanske man kan slippa det här eviga Stockholmsperspektivet lite också. Alltså hela utnämningen av henne måste ju vara i desperation. Det är det sista man försöker innan tidningen går under. Ja, det är så. Jag satt just och funderade på varför man har gjort det. Tidningen går dåligt antar jag, eller som ja, tidningen går dåligt. Förutom LOs arbetaren så går så bra så att de är tvungna att fiffla för att bli av, inte behöva betala skatt. Har du hört den? Nej, berätta igen. Nej, det var ju nya slöseriombudsmannen. Jag var ju lite rädd att när Martin Borgs klev av så skulle det inte bli så mycket mer spännande slöseriombudsman. Men jo då, hon kan sina grejer så att hon hade en liten Twitter-debatt som folk har, det här moderna tjötprogrammet. Jag vet inte hur det funkar. Och då var det någon vänstermänniska som hade sagt någonting. Och denne tror jag, jag vet inte om denne jobbade på tidningen Arbetaren eller någonting. Och då har hon slagit upp årsredovisningen för tidningen Arbetaren. Och vad som visar sig då är att tidningen Arbetaren ett par år faktiskt gått med vinst. Men för att slippa skatta på det här så har de skickat tillbaka vinsten som koncernbidrag till moderbolaget. Vilket är exakt samma praxis som de här vårdbolagen får kritik för i och med räntesnurror och liknande. Ja. Så att Arbetaren har inte riktigt en räntesnurra, men inte så långt ifrån heller. Nej, de vill väl inte heller betala skatt, alltså, vem vill det? Jag förstår dem, det är väl bra att fortsätta med det. Absolut, det roliga med det var att hon, den kära slöseriombudsmannen, hade just i inledningen det här fått väldigt mycket kritik för att hon kritiserade skatt. Och då var någon på allting i arbetet som försökte, hade sagt att du kan ju inte kalla skatt för stöld heller och så här saker. Det är gulligt det där tycker jag, hur så här, den lägre medelklassen ofta tror sig tjäna på högskattesamhället. De tror liksom att det är de som får utdelningarna på något sätt när de bara fyller funktionen av skattekossor i sammanhanget. Alltså, det är på något sätt som att liksom, den inställningen garanterar ju nästan att de kommer fortsätta vara lägre medelklass hela resten av sina liv och förmodligen sina barns liv också. Jo, visst är det så. Ja, det var det på Göteborgs-Posten och tidningen Arbetaren. Eller det kan ju vara så att Göteborgs-Posten åkte in i ett hål i rymdtidväven och när de kom ut så hade de på något mystiskt sätt rekryterat Alice Teodorescu, men då får man ju ta det för vad det är och vara glad för att just det hände. Absolut, nu tycker jag vi pratar knark. Nu ska vi prata knark, massa knark. Som alla vet, vi pratar alltid knark i den här podcasten, varenda avsnitt. Folk ringer och säger sluta prata knark, det här är inte roligt längre. Knark och prostitution. Japp. Och abort, skilsmässa, HBTQ-rättigheter. Skitsamma. Knark då. Någon stackars kar hade en mor som var död i cancer. Då gjorde han som alla vettiga människor gör. Han slog upp saker på internet. Och hittade väldigt många som hävdar att cannabis fungerar som smärtlindrande när man har cancer. Jag har haft folk som personligen har vittnat om det här, sen om man ska tro på dem eller inte, det vet jag inte. Jag har varken haft cancer eller provat cannabis. Men han kom fram till att något måste han ju försöka göra för stackars mamma som kommer dö snart. Så då smällde han upp en liten cannabisfabrik, modell mindre, i sin lägenhet och odlade cannabis som han sen gav till henne i små fina kakor. Och tydligen med någon form av positivt resultat. Och sen kom han fram till att han lyckades läsa sig till att det skulle bli mer effektivt om han försökte utvinna då cannabisolja eller någonting, liksom inte bara blanda ner. Så då kom han fram till att då måste jag odla lite mer plantor. Så i slutändan så hade han väl odlat 4-5 kilo sånt där. Det är ganska entreprenörmässigt av honom. Jag vet inte hur många plantor man behöver till det, men det är ju mer än 10 i alla fall. Så då måste han ha en ganska rejäl rigg. Ja, han har nog riggat en del, han var i 40-årsåldern. Och det finns inga indikationer på att han har ens använt det själv eller sålt det till någon, utan han har i princip gett det till sin mamma som var cancersjuk. Och sen dog hon för något år sedan. Och nu sitter han, han blivit dragen inför rätta för, jag vet inte om det var allvarligt narkotikabrott eller ringa narkotikabrott. Och då är jag tvungen att fråga, vad har den här mannen gjort för ont? Jo, han har gjort så här, det står så här i Pravda. Han har bakat chokladkakor med kakmix och cannabis. Ja, och vad är det nu som är fel med det? Man hittade också bevis
61 muggar med nyplanterade plantor, 55 tomma krukor, växtlampor, reflekterande skärmar, 4 golvfläktar och ett hemmasnickrat ventilationssystem som bestod av en fläkt som tejpats ihop med en fläkttrumma. Ja. Och han har ju uppgivit själv att han kände att han var tvungen att göra någonting, och sen kom han fram till att det här var det enda han kom på, så han gick lite wild och började producera ganska mycket cannabis med som enda syfte att kunna ge det till sin mor i kakmixen. Sen tror jag väl i och för sig att, du vet, har man odlat 4-5 kilo marijuana, det är ganska mycket, då tror jag inte riktigt att jag kanske nödvändigtvis köper historien. Alltså, mamma ska röka rätt mycket om hon ska dra i sig 4-5 kilo cannabis. Ja, fast jag tror inte hon rökte, hon käkade i bakar kakmixen. Ja, då kanske hon klämmer i sig lite mer där. Nej, men det finns ingen misstanke om att han har sålt det till någon annan. Nej, men det har han säkert. Det stämmer säkert. Han är tidigare straffad. För? 2010 fick han böter efter att ha korsat en heldragen linje i trafiken. Ah, ja, men då är det ju kört naturligtvis. Det är en svår återfallsförbrytare här. Nej, men jag är lite så här, han har försökt göra någonting gott här och han har lyckats göra någonting gott här. Och jag är glad att han lyckades göra det, oavsett om det fungerade eller inte, så försökte han, och bevisligen så gick hans mor med på det och kanske hade någon form av nytta av det. Jag är helt övertygad om att det finns terapeutiska effekter att hämta hos cannabis. Jag är helt övertygad även ledes om att det finns terapeutiska effekter att hämta i åtskilliga psykedeliska droger. Och det är sedan länge bekräftat att opium och motsvarande morfin, heroinpreparat, har mycket väl etablerade terapeutiska effekter. Och jag tycker att det här förbudet är väldigt tramsigt. Även LSD faktiskt. Ja, precis. Fast jag har hört att LSD är fettlösande, så att tar du för mycket så riskerar du att hjärnan rinner bort. Men det kanske är... Jag skulle vilja säga belägg för det. Jag vet inte, men alltså... Nej, det var vad de sa till oss under de här projekten i skolan, så att jag vet inte. Okay. Jag har väl hört några om det. ANT-dagarna. Ja. Nåväl, jag tycker att det här är höjden av skam att han inte ska få hjälpa sin stackars mamma. Och ja, visst, det är kanske lite hyckleri från min sida att sympatisera mer med honom än någon som vill knarka på det själv. Men jag tycker fortfarande att... Nej, det är det där med brott där ingen kommer till skada. Brott mot vem? Statens känsla för vad? Alltså, människor som lever osunt och ohälsosamt begår ju i någon mening ett ganska direkt attentat mot staten i det att de förstör ju den framtida skattebasen. Alltså, de drar på sig svåra sjukdomar, kostar att betala för sen, och så betalar de, så kanske de jobbar mindre och sitter hemma och spelar tv-spel och röker marijuana istället. Ja, vad Anders Borg sa, vi ska jobba, inte supa. Och så sänkte han, fick vi ett jobbskatteavdrag och så höjde han skatten på alkohol. Mm. Mycket, mycket mästrande ton kan jag tycka. Mm. Men det är lugnt, vi kan närmast, för han är numera tillsammans med någon från Army of Lovers, så vi kan bobba hur mycket vi vill. Ja, just det, det avslöjades ju sent om sidor att både före detta statsministern och före detta finansministern är grova horkarlar båda två. Det var första gången vi är tvungna att fundera på om vi ska klippa eller inte, men vi släpper igenom den där. Vi kör hem till veckan i 2 minuter. Ja, jag vet inte. De har ju väl... Det var ju lite farsartat hur de båda två så dumpa sina fruar. Jag ska ha något nytt. Nu. Livet har en ny vändning. Och båda meddelade via sms till Expressens redaktion också. Det är där man anmäler nya förhållanden. Det är där man anmäler att man har medelålderskris, tror jag. Ja. Min medelålderskris kommer gå ut på att jag förkastar Aristoteles. Det kommer vara horribelt, misstänker Okej. Okay. Varför misstänker du att så kommer det bli fallet? Nej, jag har bara en känsla av det. Och så kommer jag säkert börja läsa Nietzsche och grejer. Det kommer vara helt hemskt. Där kan vi snacka om horri. Ja. Nåväl, vi måste ta oss igenom det här. Vi fortsätter. DN, denna rasistblaska höll jag på att säga. Men det var inte det jag tänkte säga. DN har gjort något ovanligt och gått igenom statistiken för hur illa ställt det står med svensk arbetsmarknad, och framförallt hur illa det går för folk som kommer hit, inte bara som flyktingar utan anhöriga till flyktingar. Och svaret är att det går jätteilla. Det tar alla vissa, en siffra som brukar kastas runt är att det tar i snitt 7 år innan hälften av alla som kommer hit som flyktingar eller flyktinganhöriga då har försörjning. Vad statistiken inte talar om är att de, även om de får jobb, så hamnar de på samhällets absoluta bottenskikt. De har inkomster som är sämre än en genomsnittlig 17-åring eller någonting. Va? Trots att de är bättre utbildade än svenskar i genomsnitt?
Jo, men det finns liksom, det är så här, det finns ju, man brukar ju tala om det här med lönestegen eller hur man klättrar i arbetslivet. Och alla vet att man lär sig saker på jobbet, det är väl bra så här. Och så klassiska bilden är att inför du minimilön och sånt där, så tar du bort de nedersta stegen, trappstegen liksom, du tar bort nedersta pinnarna på stegen. Och de här människorna kan i princip bli städare. Och det är det. Och det ska mycket till innan de blir städare. Men så är det ju så att facket vill ju inte ha konkurrens. Fackets inställning till flyktinginvandringen, det är jättebra så länge de inte får jobb. Och med en sån inställning, och framförallt med sådana skattesatser som vi har på simpelt arbete, så det är klart som fasen de inte får något jobb. Och här återigen, den ekonomiska vänstern tycker om att skrika om de här rot- och rutavdragen och säga att det är minsann pigavdrag och så vidare. Och det kan man ju tycka. Jag kan ju tycka att istället för avdrag på en sak så skulle jag avdrag på allt. Men faktum kvarstår är att det här är väl en av de få saker som har gjort, det enklare för folk som står långt från arbetsmarknaden att få jobb, om man nu ska vara, tala om det. Jag är väldigt skeptisk till de här avdragen, framförallt eftersom jag upplever ganska starkt att det är så pinsamt uppenbara uttryck för en borgerlig klasspolitik. Liksom. Att när borgarna då efter många år i öknen till sist kommer till makten, vad är det då som är prioriterat? Jo, prioriterat är billig städhjälp hemma, billiga restaurangnotor och det är väl typ det liksom. Ja, och så ska man kunna göra om sin bolånade villa förstås med liksom fina avdrag för det. Alltså, jag tycker det är liksom, här har vi frihetsreformerna liksom. Plöpp, där kom Björn inslyandes från vänster. Jag bara tänker att det här är ju liksom, det är bara en politik som gynnar precis den besuttna medelklass liksom vars stora projekt demokratin alltid har varit. I någon mån kan jag hålla med. Sen kan jag införa en aspekt till att det som är jättebra med de så kallade rot- och rutavdragen är att hur kommer du åt svartarbetet? Ja, de sektorer där det pågår mest svartarbete så konkurrerar du ute med skatteavdrag. Jo, det kan man väl argumentera för. Och samtidigt så gör man då skattesystemet än mer komplext och oöverskådligt än vad det redan var. Och jag vet inte, sänka skatten var för bra och för enkelt helt enkelt. Eller? Ja, nej, missförstå mig rätt. Jag tycker att ska man sänka skatten, då kapar du 1% från botten för alla. Men man ska inte hålla på med flummeri som jobb och skatteavdrag för övrigt. Som för övrigt Anders Borg har sett till så att Sverige har nu världshistoriens mest progressiva skattesystem. Han gjorde det som mer progressivt än Göran Persson någonsin kunde göra det. Erkänner jag mig besegrad här? Ja, i någon mån. Jag tror inte du behöver göra det. Jag tror vi har en samsyn egentligen. Men, ja. Nej, men det är kännetecknande för vilka typer av skattejusteringar man gjorde naturligtvis. Det. Vi har en samsyn, säger Björn, och det är jag som bestämmer vad den är. Ja, det var inte meningen att låta. Vi kanske är oense, jag vet inte. Det är så ovanligt att vi käbblar om saker här, så att det är lika bra att vi passar på. Nej, men det här är ju naturligtvis att fiska i grumliga vatten som DN sysslar med här. Va? Den här typen, ja, påpeka den här, att... Ja, den här typen av hatfakta. Som hatfakta. Men jag vet inte, varför är det så... Varför skulle det vara illa att påpeka det här? Det finns någon... antagande om att påpekar man det här så är man en brunskjorta och mörker man som inte tycker om folk från andra delar av världen. Och det är det här antagandet som har gjort att situationen ser ut som det gör och ingen tänker ta i det här. Det vore väl trevligt om folk kunde försörja sig själva. Det är väl en grunden till självrespekt för en människa i någon mån. Så finns det också andra skillnader här som man kanske ska fundera på. Att det kanske främst i sådana moderna samhällen som Sverige där idealet är att alla ska arbeta. Vissa av de här människorna som är invandrade i Sverige, de kanske nöjer sig med att ha en familjeförsörjare och en annan som tar hand om barnen. Jag är väldigt böjd att hålla med i det, Klaus. Jag tycker att hela egentligen den liberaldemokratiska ansatsen till främmande folk och deras inträde i Sverige överhuvudtaget andas av en demokratisk och centraliserande och väldigt gleichaltung, likriktande anda där människor så snart som möjligt ska göras om just alltjämt till produktiva skattebetalare under den monolitiska statsenheten. Jag tycker att det är en ganska osmaklig ideologi på många sätt, framförallt när den utövas av staten. Jag håller med dig, Hans, och det knyter väl in till det Klaus sa tidigare om att allt som görs politik av blir dåligt och sådär. Jag håller ju med dig om att det är fint att kunna försörja sig och vara i arbete och sådär. Men när man gör politik av det så tenderar det att bli väldigt betryckande. Det blir väldigt tung stämning. Die Arbeitslinie über alles. Ja, precis. Arbeit macht frei. Eller... Mm.
Och för andra gången måste vi fundera på att klippa. Vi tar det i åtanke. Inte då. Nej, inte bra alls. Inte bra. Jo då, det klarar vi. Ja. Men vi vandrar rast vidare. Ja, det svenska skolfiaskot är inget nytt. Jag noterar dock att det dyker upp mer och mer privat välgörenhet som försöker hjälpa till där staten misslyckas. Det rör sig om, dels på matematikområdet så har det ju startat sådana här frivillig mattestuga för små barn som behöver lära sig. Och nu är det även en svensk miljardär, dessa förhatliga människor med pengar, som tänker ställa upp med en massa pengar för att starta en stiftelse som ska hjälpa barn lära sig att läsa och se till att väga upp för dem misslyckanden. Har den okända välgöraren ett namn? Det har han. Bertil Hult, EF-mannen. Vad sa han hette? Bertil Hult. Bertil Hult. Ah, EF:s grundare. Just precis. Mm. Har med privata pengar startat en stiftelse med syfte att svenska elever ska lära sig läsa bättre och snabbare. För det tycker han är viktigt. Det tycker jag också är jätteviktigt. Jag tycker det här är väl bara ett typexempel på att peak välfärd är passerat. Vi har kommit vid en punkt där staten har tillhandahåller som störst och mest och bäst utdelningar. Det har vi redan passerat och nu är vi på ett sluttande plan. Och den svenska staten har ju under de senaste 20-30 åren inte direkt vinnlagt sig om att skaffa sig fler tillgångar, utan det har kanske snarare skaffat sig många fler liabilities. Och jag tror utgifterna kommer att öka och intäkterna kommer att minska. Det fanns ett parallellt exempel i Segeltorp där jag bodde ett tag. Där hade McDonalds sponsrat skolan med pengar som skulle gå till skolverksamhet, misstänker jag, av något slag. Och det var naturligtvis en stor skandal. Får gissa vad som hände? Detta hamburgerföretag. Ja. Okay. Naomi Klein dök upp i ett privat jet och samlade en arg folkmassa som gick och satte eld på McDonalds. Ja, precis det som hände. Ja, jag visste. Ja, nej, det går ju naturligtvis inte att en hamburgerkedja sponsrar utbildning på något sätt. För deras enda intresse i livet är att sälja hamburgare. Och ja, det var ju bara ett uselt sätt att prångla på barnen med cheeseburgare. Det finns ju någon form av avundsjuka teorem som är så att rika människor eller företag kan aldrig ha några ärliga avsikter, utan de försöker bara lura folk. Medan det vi ser att visst finns det rika människor och företag som vill lura folk. Det är inte så, de är väl som alla annan verksamhet, en del är bra, en del är dåligt. Men den här spontana misstron mot människor bara för att de råkar ha pengar. Jag kan väl i sak tycka att det finns någonting sunt med att man är lite försiktig med vilka pengaintressen man gör sig beroende av och vilka pengaströmmar man gör sig beroende av. Eftersom en pengaström tenderar ju ganska sällan att komma utan någon som helst krav på motprestationer. Framförallt i det långa loppet. Jag tycker vi får skilja på välgörenhet och politiska spörsmål här. Välgörenhet... Fast jag skulle nog våga påstå att det går politik i alla mänskliga sammanhang förr eller senare, eller ganska omgående. Jag kan tycka att det finns, alltså jag håller med om att det är väl fint om man ger pengar till skolor och så vidare, men jag kan ha en viss förståelse för den alternativa synpunkten, om jag tycker mig så. Ja, i någon mån, men samtidigt om vi går tillbaka till Afrika och de fruktansvärda gruvbolagen som bygger vägar, sjukhus, skolor och annat för att de behöver arbetskraft. Jag har svårt att se hur man ska kunna tycka illa om det, förutsatt att det inte är någon form av primitiv land grab, utan de faktiskt på ett rimligt sätt har rätt att agera där. Jag vet inte vilka gruvbolag du tänker på, men det är ju sannolikt inte alltid fallet som västerländska stora gruvbolag för fram särskilt välvilligt med urinvånare. Alltså, nej. Och där tycker jag inte som libertarian att det på, eller ja, som frihet, så tycker jag inte att det finns något självklart i att man tar ställning för det stora bolaget i det sammanhanget. Nej, naturligtvis inte. Däremot, om de nu har gjort något gott, så tycker jag det ska erkännas så som allt annat. Absolut. Men ja, nej, så storbolagsfrågan är ju intressant. Minns för hela libertarianska knökar. Murray Rothbard hade ju en del att säga om det där och tyckte att han tyckte att Ayn Rands syn på den evigt gode entreprenören och storföretagen var fruktansvärt naiv. Vilket den ju är. Men så här, Ayn Rands perspektiv är väl en sanning, och det finns många sanningar i livet. Det, helt enkelt. Ja, det är en tittande debatt här också. Nu var det väl inte så stort motstånd just mot det här initiativet. Men jag tycker slutklämmen var intressant av... Var det DN-artikel igen? Ja, nej, det var Svenskan. Okej. Okay.
Han vill inte naturligtvis säga varför skolan är så kass. Det är en komplicerad fråga som kräver en längre intervju, menar han. Men han säger så här, det här är inget som ska lösas av politiker utan av människor som förstår utbildning. Därmed underförstått att Fridolin kanske inte förstår utbildning. Det var en fin pik där. Men i alla fall, människor som förstår utbildning som sedan ska rekommendera lösningar. Vi börjar i fel ända. Politiker säger att så här ska det vara och sen ska man försöka göra det bästa, har politikerna har sagt. Apropå Fridolin, jag hoppas att våra kära tekniker, vi blev tipsade här av Björn om ett väldigt roligt ljudklipp. Vi ska se om tekniker kan klippa in den där Fridolin ska försöka lära ut logaritmer, tror jag det är. Och det går sådär. Ja, du kan lägga upp en länk till det. Jag tror att jag kan, som sagt, garantera underhållningsvärdet i det. Det är alla sekvenser där Fridolin faktiskt ska räkna någonting är bortklippta. Och så kommer han till lösningen som genom ett trollslag. Ja, det är som när man bakar en kaka i tv. Man visar några steg och så är det färdiga. Just det, och för att spara lite tid så har jag förberett hela kakan. Så allting är redan klart. För att spara lite tid så har någon annan räknat ut den här ekvationen åt dig. Ska vi bryta ner det här på något sätt så kan vi ju... Och med det, och om vi räknar ut, nu blir det plötsligt räkna ut x, så landar ju x på 100. Och det innebär att det tar 100 år för det att gå ner i. Jag kan ju avsluta med, det kanske blir debatt om det här också. Norwegian är flygbolag som har lite kämpigt just nu. Flygbolag är ju så att de har ju fruktansvärt stora fasta kostnader. Mm, ja, väldigt tunga investeringar. Warren Buffett har ju någon gång sagt att ingen tjänar pengar på flygbolagsaktier. Nej. Någonsin. Och han har själv föreslagit att han skulle vara med i Airplane Stockholders Anonymous eller någonting liknande. Som han själv hade gjort misstaget att köpa. Det är fruktansvärt svårt att tjäna pengar på flygbolag. Det finns väl kanske två killar i världen som gör det. Var det inte han också som sa att bästa sättet att bli miljonär är att börja med en miljard och köpa ett flygbolag? Alltså, Warren Buffett är bra. I vissa saker är han bra för. Mental note, vi ska diskutera Berkshire Hathaway en vacker dag, men inte nu. Nåväl, Norwegian, de har det lite kämpigt för de har pressat piloterna lite för hårt, så nu strejkar de. Och det är ju alla flygbolags mardröm, för de kostar det ohyggligt mycket pengar. Så de försöker ju ta det precis till strejk, men inte riktigt. Men nu tog de ett steg för långt och det blev pilotstrejk. Man vet att det är illa när Ryanair-piloterna säger jobba inte för Norwegian. Men i vilket fall, de förlorar nu en herrans massa pengar för varje dag som strejken pågår. Och de har sakteligen påbörjat arbetet med att montera isär bolaget och försätta det i konkurs. För de inser att om inte de får en lösning på det här snart så kommer bolaget inte vara något värt. Så att för att förebygga att allt värde försvinner så verkar det som att de förbereder en konkurs där de kommer slakta bolaget och sälja bitarna helt enkelt. Tillgångarna för att ha någonting kvar. Och då har ju facket sagt att ni har just satt en pistol mot vårt huvud. Och där kan vi diskutera lite vad vi tycker. Jag kan ju tycka att facket använder ju väldigt mycket pistoltaktiken. De vet att flygbolaget riskerar att gå i konkurs om de strejkar och de skriker svartfötter så fort någon försöker ta in bemanningsföretag för att kunna flyga några flygplan när de strejkar. Så jag vet inte, vad säger vi? Är det rimligt att Norwegian helt enkelt slaktar bolaget och säger ja, tråkigt för er? Ja, jag vet inte, vi pratade om Ayn Rand tidigare och i Atlas Shrugged så gör ju alla de rika, coola killarna och tjejerna det där när staten och plundrarna kommer och ska ta deras grejer, att de bara tänder eld på dem och lägger ner dem. Och... Anser vi att fackförbund är plundrare eller anser vi att de har någon form av existensberättigande? Bra fråga. Jag är nog mer övertygad av medeltida skråverksamhet, om vi verkligen ska vara sådana. De medeltida skråverksamheten tenderar att vara associerad med lite högre värden och sånt där som jag kan uppskatta bättre. Fackförbund är lite mer modernistisk och otrevlig otrevligt påfund. Lite mer politiserad. Alltså, medeltida skråverksamheten tenderar att ha en annan familjär grund jämfört med ett fackförbund. Men jag vet inte, jag hänger... Nej, alltså det, naturligtvis så ska man få organisera sig i fack om man vill, va? Det, men samtidigt så måste det ju vara, den som äger företaget måste ju ha rätt att anställa och sparka vem han vill. Och det är det här, det känns lite ensidigt i hur det är utformat idag. När facket har blivit återigen kanske i grunden en god idé som har blivit förstatligad eller parad med statlig makt. Ja, alltså arbetslöshetskassorna var ju en väldigt rimlig påfund. De tog ju staten över. Jag ska säga, jag har ju varit en sån här fackförbundshatare och det var ända tills jag läste en artikel av Per Bylund där han påpekade att i en korporatistisk stat så är det
högst rimligt att sådana saker som fackförbund kommer dyka upp som någon form av motkraft till det här. Jo, det har han ju absolut en poäng. Alltså det är ju inte riktigt kanske rätt att på tal om att vara beroende av kapitalströmmar och så vidare, kanske inte helt schysst att utelämna de här piloterna åt ett stort bolags godtycke i frågan. Sen har vi ju det vi har prövat naturligtvis, att nästan hela befolkningen är i någon form av löneslavar. Väldigt få har ihopsamlat kapital och väldigt få ägnar sig åt att försöka samla upp kapital. Och det gör ju naturligtvis att folk sätter sig i fruktansvärt beroendeställning till sina arbetsgivare. Och det är ju något man absolut borde aktivt jobba för att folk ska sluta med. Men sitter man där så sitter man ju där, och det är någonstans ett eget val. Men i slutändan tycker jag ändå det är två faktorer här. Det ena är att självklart ska bolaget ha rätt att sparka ut de här figurerna och hyra in nya om de behöver det. Och det andra är att facket lever ju i någon slags ekonomisk overklighet. De tror att de kan pressa fram högre löner. Men i själva verket, om de nu monterar ner bolaget, så blir de sittande med ingenting. Jo, precis. Vad var det första du sa där? Att bolaget, den som äger bolaget, måste ju få anställa vad man vill. Just precis. Jag ska ha rätt att sparka. Jag tycker att det i sig självt är ju någonstans en fråga som jag tycker i någon mening är överlåten åt dispositionsrätten i det ursprungliga avtalet, så att säga. Jag tycker man kan argumentera för att på många arbetsplatser så finns det en sedvänja eller en tradition av att facket har en viss roll, eller det finns till och med formella avtal och så vidare. Och i den mån så är fallet, så tycker jag också att de avtalen i så fall ska respekteras. Kan man säga så? Det kan ju finnas, alltså jag menar, om man kan etablera att det finns en rättsligt bindande överenskommelse om att facket ska ha en viss roll i relation till arbetsgivaren, så måste ju den överenskommelsen också respekteras. Eller? Jo, absolut. Absolut. Och har en sån överenskommelse överträdits i detta fall? Bra fråga. Tyvärr så vet vi nog inte det. Nackdelen med att inte gräva ännu djupare i det. Jag funderar på att vi ska gå in på kollektivavtal, men jag vet inte, vi kanske kan oss klara med det för nu. Det kommer ju fler tillfällen. Vi kanske ska gå in på vårt kära huvudämne. Ja, det är dags. Sist Björn var här så pratade vi om Kungliga Bollhuset. Och vad man kan göra där. Det var kul. Starta revolutioner och annat. Ja. Vi har alltså pratat om franska revolutionen, och vi kom väl igenom det ganska hyfsat, tyckte jag. Men nu tänkte vi att vi skulle prata lite om tiden efteråt, och det är sånt här som kanske borde lära ut i svensk skola, som lärs ut väldigt lite om. Svensk skolhistoria är ungefär franska revolutionen, och sen hipsan hoppsan lite industriell revolution på 1800-talet, och nu är det första världskriget. Det var sammanfattningen som vi brukar få. Ja, jag tror man hoppar över första, det är väl nazismen som kommer sen, och sen har nazismen pågått till nutid, och vi har varit engagerade i en ständig kamp mot nazismen sen dess. Precis. Så att, nej, det här är ju en intressant period vi ska prata om, från 1789 till onådens år 1848. Vi får se hur långt vi hinner, men vi kan ju börja med franska revolutionen är genomförd, och sen kontrarevolutionen, och till slut så då i oredan så kliver ju Napoleon fram och säger att nu får du vara nog. Ja, just det. Precis. Det var lite där vi slutade sist, tror jag. Vi pratade lite om Napoleon, men ack som hastigast. Jag har försökt pressa Hans lite på en rubrik för vad vi ska prata om idag. Och jag har väl fått lite blandade svar. Men det tidiga 1800-talet har väl varit ett generellt fokus för intresset. Så jag har kanske förberett lite show and tell kring det, så att säga. Kan vi fortsätta lite in frågor? Vilka idéströmningar florerar kring den här tiden? Det beror på hur man vill kategorisera dem. Liberalism är en av dem. Socialism är en annan av dem. Nationalism är väl en tredje som man kan nämna. Romantik, upplysning är också begrepp som kan vara relevanta i sammanhanget. Det finns också en stor konflikt under seklet mellan klerikalism, framförallt kanske i de katolska länderna, mellan olika former av prästvälde, quote unquote, och sekulära ordningar. Några av konfliktgrunderna. Så det här är ju det århundradet då några av de största insatserna för västvärldens avkristnande görs. Mycket tråkig historia. Ganska. Men om vi börjar med Napoleon, för att det dröjer ju inte särskilt länge innan Napoleon kommer fram till att han ska göra saker. Det kan ju börja så här, vem är Napoleon överhuvudtaget? Napoleon Bonaparte är en korsikansk lågadlig
herre som Korsika har mot slutet av den franska monarkins tid blivit en del av Frankrike. Napoleon är uppvuxen på Korsika och talar italienska hemma. Och söker sig i unga år till militärakademin i Frankrike. Där han utbildas som artilleriofficer. Och han är väldigt duktig på det här. Och vad tiden lider då under revolutionsströmningarna så får hans karriär en ganska bra skjuts av det. Och han stiger i graderna i egenskap av befälhavare. Och gör sig väl också ett väldigt gott rykte just som befälhavare eftersom han är väldigt duktig på det. Han anför då revolutionstrupperna i den italienska kampanjen i norra Italien. Där man slåss mot alltså under det första koalitionskriget mot den franska republiken. Så där man slåss i norra Italien mot framförallt Österrike då, som av relativt sentida hävd har starka, dominerar Norditalien. Och genom familjeband även Syditalien kan man argumentera för. Men lång historia. Och sedermera då, eftersom han har den här lite uppbyggda positionen, så i nådens år 8. År 8, den 18 Brumaire. Ja, okay. Enligt revolutionskalendern. Just det, för de som inte hängde med, så revolutionen var ju år 0, då bestämde man skapa en ny kalender. Den var fantastisk. Ja. Så för oss vanliga dödliga så befinner vi oss alltså på den 9 november 1799. När Napoleon gör en liten kupp. Revolutionsstyret har vid den här tiden nått någon form av slutgiltig fas i att det styrs av ett av en liten organisation som heter ett direktorat. Och Napoleon, när han återvänder från sin kampanj i Egypten. Nu undrar ni, vad gör Napoleon i Egypten? Och det undrar jag också. För det är väldigt oklart vad den här egyptiska kampanjen överhuvudtaget syftar till. Den har sitt ursprung, tror jag, i en förstudie som gjordes under monarkins tid. Av att Frankrike skulle göra Egypten till en fransk koloni. Det där blev aldrig riktigt aktualiserat under monarkisk tid. Sedermera då, så den här idén på något, av någon anledning, så återkommer den i korrespondens mellan Talleyrand, tror jag, och Napoleon. Och av någon anledning så bestämmer sig Napoleon för att invadera Egypten. Och det är lite så här officiella skäl är att skydda Frankrikes handel med Orienten, eftersom britterna då har blockerat den, och eftersom Storbritannien är i krig med Frankrike i det här tillfället. Och kanske det finns ju också lite så här högt flygande planer på att man ska skapa någon form av franskt imperium ända bort till Indien, där man är allierad. Men Frankrike har allierat sig med sultanen av Mysore, som de bekrigar britterna i Indien tillsammans. Så hur som, de får stryk i Egypten vad tiden lider, och det går inte så bra där. Men Napoleon, när han kommer tillbaka från Egypten, så är han av fullständigt outgrundliga anledningar hur som helst fortfarande väldigt populär i Frankrike. Det har väl ansetts bra för den nationella äran att fransmännens framfart i Egypten är väldigt intressant för övrigt. Det är då man hittar Rosetta-stenen bland annat, som britterna sen tar som krigsbyte från fransmännen. Ja, den som man, vilket alfabet är det? Det är alltså hieroglyfer och grekiska. Just det. Så att det är en av de här första nycklarna för att överhuvudtaget kunna uttyda hieroglyfer. Och det är vetenskapligt säkert stora framsteg för en av 1800-talets stora hypes, nämligen egyptologi, som är ett stort ämne under hela 1800-talet sen. Han har med sig en hel liten kader av vetenskapsmän och liksom så, som i bästa så här upplysningsanda så ska de åka till Egypten, detta barbariska långt borta land, och indexera det och mäta det och ta med sig samlingar. Det låter konstigt, lite party. Först kommer Napoleon med sina truppor, efter så springer lite vetenskapsmän som ska mäta vad som har hänt. Absolut. Nästan en Tintin-serie där. Väldigt så. Det är nästan lite gulligt på något sätt. Jag kan ha en väldigt sympati för den här naiva vetenskapstron som upplysningen ofta ger uttryck för. Bara man åker runt och mäter och samlar lite så ska det bli bra. Men hur som helst så kommer Napoleon tillbaka till Frankrike. Och han gör väl det under ett tillfälle då det inte går så jättebra för Frankrike i kriget, alltså det revolutionära Frankrike, som i det här tillfället då gick i krig i lite varierande omgångar med Storbritannien, Preussen, Österrike och Ryssland. Är de liksom stora potentaterna som krigar med Frankrike. Sverige i det här sammanhanget är ju en liten svans till Frankrike, kan man väl säga också. Det är nog sant.
Vi kan säga så här. Sverige i den här tiden är väldigt negativt inställd till det revolutionära Frankrike. Eftersom Sveriges konung i den här tillfället, Gustav den fjärde Adolf, det vill säga han är son till Gustav den tredje. Just det. Som Gustav den tredje mördas 1792 på Operan. Hans son, Gustav den fjärde Adolf, är ju en rabiat, avskyr den franska revolutionen precis som sin far. Det här kommer, tror jag, att förklara varför Gustav den fjärde Adolf inte kommer att få behålla sin tron så där jättelänge. Han kommer inte att överleva avslutet av det här avsnittet av Mises Radio åtminstone. Just honom är jag faktiskt väldigt nyfiken på. Jag måste läsa mer om honom, för han har ju förtalats och på alla möjliga sätt. Oh ja, absolut. Det här är ett helt fantastiskt kapitel i den svenska historien när vi bara på ett år så där byter kungadynasti, och det reflekteras aldrig riktigt över det, utan det är mest någonting som händer, och plötsligt så kommer Karl den 14 och Johan då, och då blir allting bra igen. Jag är tvungen att snurra tillbaka oss. Napoleon har just återvänt från Egypten. Ja, Napoleon har just återvänt till Egypten, och den 18 Brumaire år 8 så genomför han då den här lilla kuppen mot direktoratet där han, ja, det är en lång historia, han har kompisar där här och de är ett gäng, och tanken är väl från början då att de ska uppsätta ett konsulat istället. Det är mycket bättre än ett direktorat, ni hör själva hela skillnaden där i första stavelsen. Och då är tanken då att de ska vara tre pers i det här, och man får ju förstå då den franska republikens beundran för det antika romerska republikanska idealet, och liksom den gillar den typen av uttryck. Så Napoleon då, han ska bli första konsul. Eller han gör sig själv till första konsul. Tanken var från början att det skulle vara tre. Så han gör sig själv han blir första konsul, och sen vad tiden lider så är han ganska snart ende konsul, kan man säga. Och konsul for life blir han senare. När han lyckas 1802. Intressant att de inte såg den parallellen. De tänkte, vi gör som i Rom, och så fattade de inte att någon skulle bli ende konsul for life. Precis, det är lite naivt kan man säga. Och sen också arvkonsul säkert också. Ja, precis. Det här är ju bara förspelet till att Napoleon år 1804 sen kröner sig själv till kejsare. Vilket också, du vet, det känns ju förutsägbart, för det här var ju precis vad som hände i Rom, och på något sätt... Ta ett varv till. You sure sin is coming, men icke så. Så Napoleon 1804 så kröner han sig själv till kejsare med den så kallade järnkronan, som det är ganska häftigt. Järnkronan är en gammal kungakrona som de langobardiska kungarna på medeltiden använde när de krönte sig själva till det medeltida kungadömet Italiens kung. Och Napoleon använde den här när han kröns till kejsare år 1804 i Notre Dame de Paris. Det vill säga Notre Dame i Paris. Vår fru, den stora katedralen i Paris. Här går han alltså ett steg längre än den tidigare kungen då, och gör sig själv inte bara till konung utan till kejsare. Va? Just precis. Det passar på något sätt in i den republikanska traditionen som Frankrike nu finner sig i, att ska bli kejsare. Liksom. Han är ju väldigt bra, starkt politiskt djur, Napoleon. Så innan det här har han sonderat terrängen ganska kraftigt och skickat ut så här hemliga agenter på lokala pubbar för att lite försynt föreslå för menigheten där att Napoleon kanske ska bli kejsare. Vad tror ni om det? Och har då funnit att menigheten har svarat förvånansvärt positivt på det här tilltaget. En intensivundersökning. Ja, lite så. En modern form av lite demoskop kan man kanske säga. En så kallad testballong kanske. Just precis. Du, förresten, det här direktoratet, de tog väl över efter skräckväldet där med Robespierre då, va? Just precis. Och det får man väl betrakta då som revolutionens kanske moderataste uttryck i någon mening. Man har liksom slutat mörda folk bara på pin kiv, kan man kanske säga. Alltså jag var lite osäker på det här hände. Jag funderade ett tag på, var det så att när man till slut giljotinerade Robespierre så hade man sönder den sista giljotinen och sen lugnade man ner sig? Ja, jag nämnde det sist att Robespierre dör ju i den så kallade termidoriska reaktionen. Sen en kupp mot hans skräckvälde då. Lång historia, men hur som helst så kröner sig Napoleon till kejsare år 1804 i katedralen i Paris. Och till, då får man också föreställa sig det övriga Europas
kocken för det här tilltaget. Alltså någonstans här har vi de här traditionella arvsmonarkierna som i Europa då, som plötsligt konfronteras med ett helt nytt djur av någon liksom väldigt märklig karaktär, som först var Frankrike en republik och det var väldigt viktigt med revolutionens princip. Nu har vi en kejsare helt plötsligt. Och riktig uppkomling alltså. Det här är väl, jag tror Beethoven blir väl notoriskt upprörd över det här tilltaget här för mig. Han har dedikerat Eroica-symfonin till Napoleon ursprungligen. Mm. Men när Napoleon då kröner sig till kejsare så blir han så arg på Napoleon att han bara, nej, det här, du får inte ha den längre. Det är inte till dig längre. Vi stryker dedikationen i alla tre kopiorna. Just. Och eftersom världen är en ganska liten plats så är det intressant att notera att närvarande vid Napoleons kröning i Notre Dame de Paris år 1804 är en man vid namn Simon José Antonio de la Santísima Trinidad Bolívar y Fran Palacios Ponte y Blanco. Mer känd än namnet Simon Bolívar, som är en sydamerikansk härförare som ser det mera vad tiden lider, kommer att föra det nya Spanien till sitt, alltså Spaniens kolonier i den nya världen, Sydamerika och Mexiko, till oberoende från Spanien. Helt enkelt. Och vi befinner oss ju under en period här som vi kallar för Napoleonkrigen. Och Napoleonkrigen är väl egentligen ett sammantaget namn på egentligen sex olika krig. Eller man kan bryta ner på väldigt många olika sätt. För man ska också komma ihåg att under alla de här krigen så träder stater in och ut ur allianser åt flera olika håll. Och stater är ofta inblandade på båda sidor i konflikten i olika skeden av den. Så det är en väldigt rörig konflikt. Men generellt så brukar man byta ner i de sex koalitionskrigen helt enkelt. Jag är tvungen att skjuta in en liten fråga. Mm. Du får rätta mig om jag har fel. Senaste perioden när man hade så många krigsfronter tidigare måste ju ha varit det 30-åriga kriget i Tyskland. Det kan man säkert argumentera för. Men 30-åriga kriget var ju, ja, det var ju huvudsakligen slå sönder Tyskland från alla håll och kanter. Mm. Napoleonkrigen, är det Napoleonkrigen massakerkrig eller är det regelrätta, ska säga, är det huvudsakligen trupperna som slåss och inte de civila som blir massakrerade? Det är ju inte ett modernt krig i den bemärkelsen att man spontant terrorbombar städer och liknande, för det har man inte riktigt uppfunnit än. Man brandbombar alltså inte resten? Nej, det gör man inte. Absolut inte. Men därmed är det inte sagt att det här kriget inte, eller de här krigen inte är oerhört brutala för det. Och de här krigen gör ju också gör ett mycket gott anspråk på vad egentligen det första världskriget i någon mening, eftersom här har alltså alla Europas stater är inblandade och i och med det så också europeiska kolonialvälden som sträcker sig över i princip hela världen. Återverkningarna i bortre Asien är kanske inte så där jättestora, men i Indien krigas det, i Europa krigas det, på afrikansk jord krigas det, i Egypten åtminstone och ja, i den nya världen krigas det också en del. Napoleon, under de här krigen, det går ju väldigt bra för Frankrike med de här krigen. Napoleon lägger under sig i princip hela Europa. Två kampanjer som väl är särskilt viktiga att nämna är väl Napoleons invasion av Ryssland 1812 och peninsulärkriget på, jag tror att det är 1808 eller något sånt där det börjar, hur som helst, Napoleon invaderar Spanien. Och det där har också en ganska lång upprinnelse i det att Spanien förklarade ursprungligen krig mot första franska republiken i det att i linje med Europas övriga stater som ju såg mig väldigt skeptisk på den franska republiken och dess mer totalitära anspråk på liksom vilja sprida friheten och så vidare, kvarankvart friheten till resten av Europa. Och det här med att Napoleon ockuperar han ockuperar Spanien, Tyskland och ja, hela Centraleuropa i princip faller under Napoleons spira. Och vad Napoleon gör då, eller vad första franska kejsardömet gör sig skyldiga till, är väl att börja rita om kartan i Europa på ganska markanta sätt. Man avskaffar, alltså mönstret är väl ungefär det här, att franska revolutionstrupper
kommer till din lilla stad och förklarar er befriade och ger er en konstitution och en kopia av den napoleoniska koden, det vill säga Napoleons civilrättsliga landsats, som är en standardisering av den franska lagen. Och ja, förklarar er befriade och ger er en ny fin trikolor helt enkelt. Och så nu har ni ett nytt land. Och nu får ni vänligen då ansluta lite trupper så att vi kan gå och kriga mot nästa stad. Så att vi ska befria vidare. Det här låter, det här låter fruktansvärt modernt, måste jag säga. Det är fruktansvärt modernt. Man kan argumentera för att det här är själva definitionen av modernt agerande. För tidigare, alltså den franska krigsmaskinen gör sig på den här tiden känd för uttrycket levé en masse, det vill säga levy, jag vet inte vad man skulle översätta det på svenska, men är liksom uppbåd i massa, så att säga. Man tvångsinkallar stora folkmängder helt enkelt i fanorna och liksom, ja, conscription helt enkelt. Och det här är från Frankrike med liksom by leaps and bounds är Europas folkrikaste stat. Det är man redan innan. Oh, ja, absolut. Med mycket. Liksom. Frankrike har 24 miljoner och jag tror Danmark har typ 800 000. Och sånt där. Så England har kanske 12 miljoner. Och liknande. Så Frankrike är med mycket Europas folkrikaste stat. Och det är då de revolutionära, republikanska, kejserliga, beroende lite på vilket datum det är, trupperna är helt enkelt väldigt många. Och man får också erkänna då kanske att Napoleons arméer också har haft ganska stor nytta, tror jag, av att tidigare under monarkisk tid i Frankrike så var det så att det fanns en väldigt skarp delning mellan underofficersklasser och överofficersklasser, där om du tillhör de senare så var du tvungen att vara adlig. Vilket ju då naturligtvis, kan man utan större problem argumentera för, åtminstone leder till att en hel del talang aldrig avancerar till de högre ledarna överhuvudtaget. Revolutionen har ställt allt det där på ända, vilket ju Napoleon själv är ett fint exempel på. Och det finns en kader av väldigt duktiga officerare, härförare, militärer, generaler och så vidare i de franska arméerna. Men man börjar rita om kartan i Europa. Holland, tidigare en habsburgsk provins, blir den bataviska republiken. I Norditalien så etablerar man den cisalpinska republiken. I centrala Tyskland så etablerar man kungadömet Västfalen. Och kungadömet Italien etableras vid det här tillfället. Napoleon gör sig själv till kung över kungadömet Italien och delar ut det spanska tronen, delar han ut till sin bror, sin äldre bror. Diverse Marat och lite andra marskalkar blir också för varje handa adelspositioner helt enkelt strödda över Europa i de här nya republikanska statsbildningarna av olika slag. Man har börja rita om kartan och man börjar omforma Europa efter. Det nya Europa ska växa. Precis, och det här görs ju då inte i ett vakuum utan det görs ju i en kontext där en redan existerande kontext. Man bör ha klart för sig att Tyskland från i princip Karl den Store, det vill säga 500-700-tal fram till och med 1806 tror jag, existerar en politisk form som kallas för det heliga tysk-romerska riket. Som alltså officiellt enligt sin officiella ideologi utgör fortsättningen på det västromerska riket. Karl den store kröns ju då till kejsare av Västrom egentligen, av påven. Det är väl das Zweite Reich, va? Det andra riket, när man i kontexten Tyskland talar om första, andra, tredje riket så menar man det hela tysk-romerska riket som det första riket, riket av 1870-71, det vill säga kejsar-Tyskland är då det andra riket och Hitler-Tyskland är det tredje riket. Så det här är det första riket. Ah, okay. Rikets officiella ideologi, renovatio imperi, per den så är det hela tysk-romerska riket helt enkelt fortsättningen på och det renoverade uttrycket av det traditionella romerska imperiet. Och därför har det då det hela tysk-romerska rikets gränser varierat ganska kraftigt över historien, men de har tid i början åtminstone så sträckte de sig både in i Frankrike och ner i Italien, eller vad vi idag skulle kalla för Frankrike och Italien. Den här formen är väldigt ålderstigen och det är också i mitt tycke en av de kanske vackraste politiska ordningar som någonsin har existerat. Bland annat eftersom det är fullständigt omöjligt att bilda sig någon som helst korrekt uppfattning om hur rikets konstitution egentligen ser ut.
Lite så Storbritannien som vägrar ha en skriven konstitution. Ja, lite så kanske. Det är inte fullständigt omöjligt. Jag ljuger, jag överdriver hur svårt det egentligen är. Men poängen är att riket har väldigt många lokala små quirks helt enkelt. Som det liksom har ansamlat sig under åtskilliga tusen år i princip av sin existens. Och det har väldigt stort mått av lokal autonomi för de ingående delstaterna. Man skulle dock ha klart för sig att det här riket är ju på intet sätt en centraliserad modern nationalstat av det mått som Napoleon gärna vill etablera och som han har etablerat i Frankrike. Utan det här är en traditionell aristokratisk monarkisk ordning som är väldigt differentierad och väldigt varierad. Det finns lika många konstitutionella författningsmässiga uttryck i den som jag vet inte, stjärnor på himlen eller någonting liknande. Det finns små oberoende stadsstater, det finns fria handelsstäder, typ Lübeck. Det finns ett antal ecklesiastiska eller religiösa stater, bland annat Mainz och Köln är ärkebiskopsdömen som har valrätt till kejsarposten. Egentligen, i teorin är det hela tysk-romerska riket en valmonarki, men det har inte Habsburgs har blivit valda väldigt länge kan vi säga. Om tradition så väljer man dem om och om igen. Just. Och Napoleon, när han har ockuperat Tyskland, det här börjar ju då med att han spöar Preussen ganska mycket efter noter, vilket ju får mitt hjärta att brista lite. Men Preussen får väldigt mycket stryk. Och när Napoleon, han är yttrar berömt när han står inför Fredrik den Stores grav i Berlin, kan jag bara anta. Måste ligga i Potsdam. Och han står inför Fredrik den Stores gravkår och han har då gått dit med sina marschalker och har bett att få se gravkåret över Fredrik den Store, som han ju då beundrar väldigt mycket. Och så säger han då till sina marschalker att mina herrar, om den här mannen fortfarande levde så skulle inte vi stå här idag. Fint citat. Men nu står de där och Preussen får avträda stora landområden. Mycket av det går sedan in och blir kungadömet Västfalen. Och han inleder också en process som kallas mediatiseringen av det heliga tysk-romerska riket. Och det är en stor process, det är ett komplext skeende. Men grundpoängen är den att mycket av de tidigare Reichsunmittelbare, alltså riksomedelbara, det vill säga de stater som är direkt underställda kejsaren i så att säga auktoritetens flödesordning, mediatiseras. Så vad innebär det? Ja, det innebär att de ansluts till större stater helt enkelt. Det är inte riktigt en annektering för de människor som av hävd har anspråk på bördstitlarna får i teorin sin adelsstatus bevarad. Så, vilket gör att den här processen accepteras på många sätt. Det är en smygcentralisering inom... Ja, det är inte så smygande. Det annonseras med pompa och ståt. Va? Men ja, absolut. Och poängen är väl då att Napoleon allierar sig med ett antal opportunistiska furstar i det hela tysk-romerska riket. Och säger väl ungefär som så här att om ni hjälper mig så hjälper jag er. Och ger då till de tyska stater som överlever det här, typ kungadömet Bayern, kungadömet Württemberg, storhertigdömet Baden, får helt enkelt annektera resten i princip, ja. Vilket då reducerar antalet stater i Tyskland kraftigt från 300 till kanske 30 eller 16, eller mycket, mycket färre i alla fall. Och den här förskjutningen kommer naturligtvis inte heller i ett vakuum, utan den åtföljs ju av, som jag sa tidigare, liksom den liksom napoleonska ansatsen att vilja införa olika former av centraliserande åtgärder. Man inför centralisering av mått- och viktsystem, och man inför centralisering eller uniformering av lagtexter som under traditionellt tyskt styre har varit åtskilligt mer högvarianta över den geografiska utbredningen. Det här gissar jag något som Klaus inte tycker är minst om. Nej, usch, skriven lag. Om det ska vara skriven så ska den vara löst skriven och lokalt anpassad. Eller ja, det? Och mångkulturell, eller på att säga. Ja, nej, men det är naturligtvis så att centraliseringstendenserna börjar väl. Jag noterar att britterna vägrade acceptera det där med metersystemet. Kanske av traditionell motsättning mot det. Men fortfarande rädda för Napoleon, tror jag. Det är något sånt på er.
För det här är också, man ska ju klara för sig att metersystemet är precis påfunnet. Det här är liksom de nya kalkylerna från Frankrike. Det är liksom de senaste beräkningarna i frågan om vad det optimala mått- och viktsystemet är. Så det här det införs ju i ungefär samma anda som den nya revolutionära kalendern införs. Ja, man kan ju säga att det var väl det bestående positiva av det här. Ja. Det var väl metersystemet, men frågan är om det var värt det. Ja, precis. Jag är ju svag för den republikanska kalendern också. Jag är ganska fin faktiskt. Den är lite putslustig, får man säga. Väldigt, men den är väldigt fint utformad. Den är utformad av liksom så här en kommitté med poeter och liksom allt möjligt. Ja, det är en ansats. Men du, var befann sig Sverige i den här rörelsen? Ja, precis. Sverige, som jag sa tidigare, Gustav IV Adolf hatar ju den franska revolutionen och han hatar Napoleon. Eftersom han ser Napoleon som en företrädare för den franska revolutionen, helt enkelt. Call him crazy. Och det här är väl någonting som han förmodligen har ärvt från sin pappa Gustav III, som jag ungefär hade, om vi kommer ihåg från förra programmet, erbjöd sig att leda den första koalitionstrupperna in i Frankrike. Det var ingen annan som tyckte att det var någon bra idé, men han tyckte det. Det här resulterade i att Gustav III blev skjuten. Om det var det som var den direkta orsaken kan man kanske tvista om. Poängen är att Gustav III i Sverige gjorde slut på något som kallas för frihetstiden, det vill säga det tidiga svenska experimentet i demokrati, som är ungefär lika lyckat som det senare experimentet. Just det. Som har lett till ett ganska hätskt och brutalt partivälde i fosterlandet, som Gustav III gör slut på. Han gör slut på det, dess plågor helt enkelt. Ja, det var en fin insats. Ja, faktiskt. Tyvärr så var det kanske andra som inte riktigt höll med om det. Man som kallar sig Ankarström sköter honom. Men nu, hans son Gustav IV som har tagit över tycker inte alls om Napoleon. Och Napoleon har upprättat en liten grej som kallas för kontinentalsystemet. Kontinentalsystemet är Napoleons stora vapen i kampen mot Storbritannien. Napoleon har haft för sig att han ska bygga en flotta. Och det har inte gått så bra. Flottan, det har tagit för lång tid. Han börjar inse att det har kostat för mycket pengar. Han börjar inse att han kommer inte att spöa Storbritannien på vattnet. Vilket då är ett problem eftersom han fortfarande är i krig med Storbritannien, eftersom Storbritannien är irriterande och landstiger med små trupper här och var och pokar honom och är jobbig mot honom. Liksom. Och inte minst försätter hans hamnar i blockad och annat otrevligt. Så han tycker inte alls om Storbritannien. Så han hittar på kontinentalsystemet. Kontinentalsystemet är ungefär som den europeiska unionen. En liten tullunion. Eller det går i princip ut på att inga andra stater får handla med Storbritannien. Det är väl kontentan av det. Och eftersom Gustav IV hatar Napoleon, och eftersom Sverige är ganska beroende av handel med Storbritannien, så är det på det viset att Sverige vill inte ansluta sig till kontinentalsystemet. Napoleon sluter år 1807 en fred i Tilsit. Den sluts både med Preussen och med Ryssland och markerar väl egentligen slutet på det fjärde koalitionskriget. Vid det här tillfället har Napoleon då alltså, ska man återigen ha klart för sig, har spöat både Preussen och Ryssland. Sluter en fred med dem i Tilsit. Preussen är liksom reducerad till effektivt en rumpstat i det här sammanhanget. Liksom det finns knappt någonting kvar med det. Ryssland är inte så. Ryssland är fortfarande i någon mening mer obesegrat, men ja, den ryska tsaren vill inte ha det där kriget längre. Så de sluter en fred med Napoleon. Och en effekt av den här freden är att Sverige måste ansluta sig till kontinentalsystemet. Alla stater måste ansluta sig till kontinentalsystemet. Alla europeiska stater. En effekt är att Ryssland måste ansluta sig till kontinentalsystemet. Ryssland börjar som ett resultat av de här fredsfördragen sätta massa påtryckningar på Sverige om att det är läge att gå med i kontinentalsystemet. Det är läge att sluta handla med... För Ryssland vill handla med Sverige? Nej, eftersom Ryssland är bundet av freden i Tilsit att liksom få se till att Sverige också går med i kontinentalsystemet. Okay. Eller kanske inte så, men Ryssland är åtminstone bundet att själva respektera kontinentalsystemet. Och det här får återverkningar på Sverige eftersom Ryssland börjar trycka på... Ni kan ju kanske tänka att det här är en lite absurd situation. Ryssland är egentligen en fiende till Frankrike och nu börjar de lägga påtryckningar på Sverige för att Sverige ska gå med i kontinentalsystemet. Mm. Ganska märklig situation. Gustav IV Adolf tar ju ganska illa vid sig av det här, vilket då kommer att resultera i det för Sveriges del mycket, mycket illa och skötta och utförda och med dåliga resultat. Landsatta projektet det finska kriget av 1808-9. Och herrarna känner säkert till resultatet av det här kriget. Ja, Sveriges landyta påverkades en aning. Ja, den kan man halveras ungefär. Den
reducerat kraftigt till det att vi förlorade vår östra rikshalva, nämligen Finland. En annan resultat av det här kriget är att Gustav IV Adolf blev av med sin tron. Lite hip som happ. När kriget 1808-1809 började dåligt så etablerades det vad tiden lider en liten sammansvärjning i den svenska officerskåren. Där man är trötta på kriget, det är väl åtminstone de officiella resonemangen, man är trötta på kriget, man anser att de förs dåligt och ja, kriminellt dåligt nästan. Och man, med en liten statskupp så avlägsnar man Gustav IV Adolf, eller Gustav IV helt enkelt, från tronen. Det finns väl en utsedd efterföljare som man vill ska ta över? En svensk son? Ja, precis. Kung efter Gustav IV blir ju hertig Karl, det vill säga Gustav III:s bror. Men han har ju oförmågan att gå och dö ganska fort. Ja, precis. Han är ganska gammal vid det här skedet. Han är ju Gustav III:s bror, som sagt. Han tillhör en äldre generation och han blir då Karl XIII. Och då har han då, ständerna har accepterat honom som kung då, eftersom den gamla regimen har kört ut i landet. Så det här är ett av de mest intressanta och mest förtigna områdena i svensk historia överhuvudtaget, eftersom under 1800-talet ska man ha klart för sig att det var oerhört politiskt känsligt. Kuppen 1809 var oerhört politiskt känslig långt, långt senare. För grejen är ju, en av grejerna är ju den att det finns ett gustavianskt parti som anser att Gustav III:s, eller Gustav IV:s son, som också heter Gustav. Kul familjetradition. Är den legitima tronpretendenten. Även om man har avsatt farsan så är sonen då fortfarande den legitima tronpretendenten, anser det gustavianska partiet. Så det här är liksom politiskt sprängstoff. Varför kuppen av 1809, vågar jag påstå, är historiskt oerhört illa utredd. Jag var inne på Wikipedia tidigare idag och kollade på den och på artikeln om 1809 års statskupp. Och den är, för det första så är den bara saxad rakt av från Nordisk familjebok, vilket ju är som sagt Sveriges enda meningsfulla lexik eller uppslagsverk överhuvudtaget, Nordisk familjebok. Och artikeln finns kanske på tre andra språk eller något liknande, engelska, kanske tyska och finska eller någonting. Finns knappt någon information att hitta. Det är ett väldigt förtiget kapitel i svensk historia, helt enkelt. Om vi går tillbaka till den här till Napoleons krav via Ryssland på Sverige, vad som händer i slutändan är, gissar jag, att vi går med. Ja, vad som händer är att det blir ett krig mellan Sverige och Ryssland. Som vi förlorar. Precis. Och därefter så har vi då också utbytt vår kungadynasti. Mm. Vilket ju sätter Sverige i på många sätt en helt ny position. I Sverige finns det en ganska stark opinion för att man ska hämta hem, framförallt inom officerskåren tror jag, eftersom det finns breda drag i den svenska befolkningen som säger med en oerhörd beundran på Napoleon. Man får ju på någonstans tänka sig att allt som är stort är ju i någon mening vackert. Alltså Napoleon har åstadkommit någonting, something grand här. Oavsett vad man tycker om det så är det ju någonting. Man kan bli imponerad av det. Är det lite grann som USA-vurmandet i Sverige på något sätt? Va? Ja, men absolut. Obama absolut. Och det här på något sätt. Va? Precis, det är så stort att det är svårt att tycka illa om det på något sätt. Och det finns en stark opinion för att man ska hämta hem en fransk marschalk. De tankarna har existerat, att man ska hämta någon av Napoleons marschalker och göra honom till kung, vilket ju också sen kommer bli fallet. Först har man en dansk kronprins som heter Carl August i tankarna. Tyvärr dör han, vilket och det är mycket komplotter och konspirationer i luften där. Det finns en stor en opinion som tror eller anser att han har blivit giftmördad av det gustavianska partiet. Från de då vill ha prinsen av Vasa, jag ska berätta lite mer om honom sen, tänkte jag, som kung. Istället för Carl August, den danske prinsen. Så man tror att Carl August har blivit giftmördad, vilket resulterar i att en arg, uppretad folkmassa under Carl Augusts begravning, 1810 tror jag vi finner oss på nu. Axel von Fersen. Just precis, mördar Axel von Fersen, det vill säga den stora äventyraren. Just precis, och stampar ner honom utan att polisen då gör någonting åt för att ingripa det här. Och den rimliga analysen av det där är väl att von Fersen är den som är utsatt för en konspiration här. Mm, jag kan misstänka det, ja. Och det cirkulerar kring den här tiden smädeskrifter i Stockholm som går ut på att von Fersen har låtit giftmörda Carl August eftersom han då vill ha prinsen av Vasa på... Måste jag dyka ner bara, smädeskrifter, det är ju lite intressant. Jag antar att det rör sig om det som brukar kallas för pamflettering. Ja, absolut. Någon råkar ha tryckpress i källaren och trycker upp 200 ex av
ibland illa dåligt stavade grejer. Precis. För att agitera folkmassorna. Det är lite modern mot, eller traditionell motsvarighet till bloggen kanske. Något sånt. Nej, men det är intressant att man ska notera att så fort det blir tillräckligt billigt att göra någonting så kan folk börja göra det. Den här tiden så blev det väl tillräckligt billigt att ha små tryckpressar. Just. Så då börjar folk uttrycka sig via dem. Och precis som med bloggar så var det väl sådär med både stavning och innehåll ibland. Spridda graser kan vi kanske ta. Ja, precis. Prinsen av Vasa är en intressant karaktär. Vem vi talar om då är alltså den yngre Gustavs son till Gustav IV. Han, när Gustav IV med familj försvinner i exil till Schweiz, vilket är platsen de landar på, Gustav IV, det här slutar inget bra för Gustav IV, varken personligt eller varken politiskt eller personligt. Hans fru skiljer sig från honom och det är en väldigt tragisk historia på något sätt. Men hans son går det lite bättre för åtminstone. Sonen under en bildningsresa till Italien så introduceras han vid det österrikiska hovet. Det här är långt senare efter att Napoleonkrigen avslutade på 1820-talet eller något sånt där. Så introduceras han vid det österrikiska hovet. Där, ja, han blir väl emottagen där. Han finner sig en plats i det österrikiska hovet och blir utsedd till, och man vet ju då vem han är. Alltså alla vet ju att han är en pretendent som har vissa anspråk på den svenska kungakronan och så vidare. Så den österrikiska kejsaren utser honom, ger honom titlar. Han kallar honom för prinsen av Vasa. Och det här gör han eftersom i ett litet diplomatiskt intermezzo så har någon officiell företrädare vid något tillfälle tilltalat honom som Sveriges tronföljare eller någonting. Det är prins av Sverige, tror jag. Det var det exakta uttrycket som användes, vilket ju då borta i Stockholm orsakade oerhört ramaskri från Karl XIV och Johan, eftersom han är ju då kung och vill ju inte ha några alternativa anspråk på den svenska tronen. Så då gör man då istället så, eftersom man inte får kalla, och i Wien så är mitt intryck i alla fall att man betraktar de här svenska upprörelserna över den här frågan som lite komisk nästan. Så i Wien bestämmer man då att ja, okej, fine, Sverige har inte bättre saker för sig än så. Och eftersom vi då inte får kalla honom för prins av Sverige längre så gör vi en ny titel åt honom. Så vi kallar honom för prins av Vasa istället. Så han får en ny titel och han får ett litet infanteriregemente. Ett alldeles eget infanteriregemente. Ja, precis. Klausson måste vi också ha. Radimises måste ha ett infanteriregemente. Absolut. Frivilliga kan skriva upp sig, skicka ansökningar till radio@mises.se. Gustav fick ett eget regemente, Kaiserliche Königliche Infanterieregemente Prins von Vasa nummer 60. Och det är grejer. Intressant här, eftersom världen är väldigt, väldigt liten, så ska jag nämna så att samtidigt vid det österrikiska hovet så befinner sig en annan karaktär som är ganska intressant, nämligen Napoleons son. Napoleon den andra, tekniskt sett. Napoleon befinner sig i det här laget, om han inte är död, jag är osäker vilket år han dör, men om han inte är död så befinner han sig på exil i Sankt Helena, eftersom ja, det har gått dåligt vid Waterloo och han har fått stryk. Men här vid hovet i Wien då, så man ska ju komma ihåg att Napoleon under en tid har varit gift med en österrikisk prinsessa, som ett resultat av ett av fördragen som han tvingade på Österrike, så var Österrikes kejsare då tvungen att ge honom sin dotter i äktenskap. Vilket för att då knyta det franska kejsardömet närmare Österrike och så vidare. Där äktenskapet producerade då åtminstone en son. Och det är då Napoleon den andra känd som. Och han befinner sig då vid hovet i Wien. Det här är långt efter att kriget avslutat, som sagt. Och han kallas för hertigen av Reichsstadt, uppträder han som. Eftersom Napoleon har kanske fallit lite out of favor. Och han blir befäl i det kungliga, kaiserliga, kejserliga infanteriregementet nummer 60, prinsen av Vasa. Så här sitter alltså prinsen av Vasa, Sveriges tronpretendent i exil, med ett eget infanteriregemente i Wien, som dessutom som en av sina officerare har Napoleon den andra, det vill säga Napoleons son, som officer. Världen är liten och världen är ganska fantastisk. Den historien är bättre än Karl XII och koldolmarna. Om vi ska prata om svensk historieskrivning. Ja, vi skippar. Jag tycker att det är en fantastisk historia. Jag tycker det sånt här kunde bara hända i världen, förr i världen, när den fortfarande var fin och vacker. Ja, lite. Men det här måste jag ställa en fråga här då. Så Gustav den fjärde hatade revolutionen. Just precis. Och Napoleon. Ja. Men folket var på något sätt bländade av den här storheten då och gick med på en fransk konung då, eller? Precis, man ska ju komma ihåg att det finns ju åtskilliga människor i den, framförallt inom den svenska adeln egentligen, som är mycket missnöjda med Gustav III:s nyordning, eftersom
det här var ju de människorna som drog störst nytta av den så kallade frihetstiden och liksom utnyttjade den för att skaffa sig åtskilliga statliga privilegier och ämbetsposter och ja, ni vet, allt sånt som demokrater brukar tillskansa sig när de billiga krediter. Ja, just precis. Korporatismen var väl ganska hejvild där liksom, i just alla former. Och de här människorna, eftersom de har ju nu under en ganska lång period sedan Karl XII dog egentligen uppträtt i ett styrelseskick som tenderar åt det republikanska hållet, det vill säga den svenska frihetstiden. Det finns en konung i Sverige på den här tiden, men han är rent faktiskt reducerad till en faktisk fysisk gummistämpel som man använder för att sätta hans signatur under statsdokument när man behöver den. Den här gummistämpeln finns. Ja, Adolf Fredrik. Precis. Och ja, och så det finns en hel, det finns stora breda lager av den svenska adeln som jag tror jag är av ideologiska och politiska och av självintresserade skäl positivt inställda till den franska revolutionens principer och som ett resultat av det också till Napoleon. Och jag vågar påstå att hela gruppen kring 1809 års män, det är väl, jag kommer inte ihåg vad han heter, skitsamma. Det är en av anförarna där, Adelsparre tror jag heter. Alltså hela det här gänget får jag väldigt stark känsla av. Som sagt, delar mycket av den franska revolutionens värderingar och kommer från en bakgrund som i någon mening är republikansk i andan, om inte i praktiken. Och jag tror att det är framförallt de människorna som också manövrerar för att vi ska ha en fransk marschalk på tronen och för att Gustav III:s förenings- och säkerhetsakt ska rivas upp och att det envälde som Gustav III har återinfört också ska rivas upp. Och att någon form av konstitutionell nyordning ska införas, det vill säga författningen av 1809. Det här med Gustav III, är ju, alltså det började ju så bra tyckte jag. Sen spårade det tyvärr ur då. Ja, förenings- och säkerhetsakten är kanske inte Sveriges starkaste, stoltaste författningsmässiga stund. Samtidigt är det en väldigt svår situation på många sätt, för frihetstiden är inte heller Sveriges stoltaste och starkaste stund som författnings... Nej, det var ju den jag menade, att det var fint att han avslutade. Så det, var, ja, det började bra på det sättet. Jo, visst. Absolut. Ska vi rassla tillbaks lite? Vi pinnar tillbaks baklänges genom Sverige och Ryssland och kommer tillbaks till Frankrike som har... Det går bra för Frankrike, Napoleon i början. Han spör på både Preussen och i någon mån Ryssland. Yep. Men det går inte bra för alltid. Nej, det gör inte det. Ryssland vill inte vara kvar i kontinentalsystemet. Och Saren då, Alexander I, om inte jag... tar sig rätten att börja handla med Storbritannien helt enkelt. Första. Han är väldigt missnöjd med det där och det antyds väl att de vill börja handla med Storbritannien om de inte till och med redan gör det. Så det där resulterar i att Napoleon börjar banka med sabeln och hota. Och, det är ungefär som Brezhnev med skon då i FN. Det var Khrushchev. Var det Khrushchev? Jaha. Men jo, han börjar sabelskramla och Alexander din buse nu. Får du sluta handla med Storbritannien, annars så gör jag. Annars smäller det. Just. Och den armé som ansamlas i Polen, i östra Frankrike kan man kanske kalla det då. Le Grand Armé, den stora armén. Det här är den armé som Napoleon drar ihop för invasionen av Ryssland år 1812. Jag tror de börjar 1812. Är den största armé som världen dittills har skådat. Det är ungefär 1 miljon man på fötter som går in i Ryssland och det är inte mer än ett par tusen som kommer att komma tillbaka från Ryssland. Så det här är liksom ett oerhört brutalt krig. Dostojevskijs Krig och fred behandlar det här. Och det är en antydan om vad modern mekaniserad krigföring kan innebära. För alltså de franska soldaterna lider ju liksom de vanliga umbärandena man drabbas av när man invaderar Ryssland, nämligen vinter och hunger och så här. När Napoleon intar Moskva, och det är väl på något sätt the high tide watermark för det franska, första franska imperiet, att man intar Moskva brinner ner under oklara omständigheter, om det är flyende ryssar som har tänt eld på det eller om det är plundrande fransmän eller om elden bara har kommit lös. Moskva brinner ner och Tsar Alexander, som tidigare har haft en ganska positiv inställning till Napoleon under omständigheterna, han har beundrat Napoleon som en stor härförare och liknande, är ju nu rosenrasande på Napoleon. Napoleon skriver ett brev till honom där i Moskva när de har intagit Moskva, så börjar Napoleons desperata situation bli väldigt uppenbar. Problemet är att de ryska styrkorna utnyttjar de
taktiker som Ryssland alltid utnyttjar under såna här omständigheter, nämligen att bara backa. Backa och sätta eld på allting. Just precis, backa och tända eld på allting. Och sen så kan man retirera hur långt in i Asien som helst i princip. Och så blir det bara för Napoleon att försöka falla efter. Och liksom bli trakasserad då av kosackförband längs vägen. Och det, ja, det tenderar att sluta. Jag kan ju gissa att det är ganska ont om mat ganska fort. Börjar bli ont om mat, ja. Och det här leder ju då till att Napoleon slår i backväxeln och påbörjar den långa och mycket mödosamma reträtten. Napoleon själv överger sin armé halvvägs på vägen och tar en släde till Paris istället. och av goda skäl, för i Frankrike har han nu väldigt bråttom att stampa upp en ny armé ur jorden, eftersom den han nyss stampade upp ur jorden är borta, den har smultit bort. I princip så är det alltså franska soldater som, ja, de har inte resurser för att fortsätta bedriva kriget, så de börjar marschera hemåt under konstanta anfall från arga ryssar. Just precis. Och det här leder ju då, eftersom en olycka kommer ju sällan ensam, så är ju de övriga staterna i Europa är ju inte sämre än att de börjar ana vart vinden nu har vänt, så att säga. Vilket ju leder till att Napoleons stora koalition, vi pratade om tidigare, The Confederation of the Rhine, renkonfederationen, är ett förbund som man har slutit med ett antal tyska stater, bland sina egna nykonstruktioner och några av de här mediatiserande staterna, som har deltagit aktivt som stridande parter på Napoleons sida med trupp under den här ryska kampanjen. De börjar ju nu dra öronen åt sig, och många av de här är ju, ja, inte sämre än att de är opportunistiska och börjar liksom höra av sig till hovet i Wien och hovet i Moskva och höra om man inte kan ha en ny deal kanske, och att man kan få komma över på den vinnande sidan, så att säga. Den femte koalitionen är egentligen ganska ointressant. Den varar bara under 1809. Så det, vad vi är på nu är det sjätte koalitionskriget. Och det är också det som kommer att bli det avslutande koalitionskriget. Och det är alltså från 1812 till 1814. Och Napoleons sista nederlag, alltså det är en lång historia. De ryska och sedermera alltså ansluter sig då österrikiska och tyska trupper börjar ju förfölja Napoleon då västerut mot Frankrike, från Ryssland via Polen, Tyskland, Frankrike. Och Napoleon gör ju visst motstånd, men man slutar efter en tidigt fördrag med Napoleon som går ut på att Napoleon ska försätta sig i frivillig exil på Elba, en liten ö. Och så sker. Och det här är ett ganska milt fördrag mot Napoleon. Han får behålla sin kejsartitel, och Frankrike behöver väl egentligen, jag är lite oklar på de exakta landavträdelserna, men det är ett ganska milt fördrag under alla omständigheter. Och det enda som, alltså Napoleon är ju vid det laget slut som politisk makt, och det är uppenbart för alla på något sätt. Och jag tror att det är ganska uppenbart för Napoleon också varför han då skriver under det här fördraget. Men sen när han väl har kommit i exil på Elba så börjar han ganska snabbt inse att det här var inte så kul. så han återvänder till Frankrike. Och det är då det som kommer leda till de beryktade 100 dagarna. För vid det här tillfället så har man då i Frankrike vid 1814... så har man då glada i hågen genomfört en restauration av det bourbonska kungadömet i Frankrike. Jaha, ja, lite sådär. Så Ludvig den 18 är nu kung. Och då kommer Napoleon plötsligt tillbaka. Och en del av Napoleons marschalk, jag tror Ney är väl det främsta exemplet, har gått över till Ludvig den 18:s parti då, så att säga. Ludvig den 18 är ju då liksom förd till makten med utländska bajonetter effektivt. Alltså det är ju Preussen och Österrike och Tyskland som, eller Ryssland, som vill att han ska bli kung igen, Bourbon-restaurationen. Och en av de här marschalkarna har då lovat kungen att han ska vara på kungens sida, vara kungen trogen och så vidare. Och så fort Napoleon kommer tillbaka så överger han det löftet och går över till Napoleons sida igen. Och Napoleon lyckas rafsa ihop en ganska schysst armé och anför den då till slaget vid Waterloo i Belgien, som är det slutgiltiga slutet på den napoleonska eran. Jag kan ju tänka mig Napoleon sitter där på Elba och börjar få en gnagande känsla av att det var inte kul, jag måste nog invadera någonting till. Just det, börjar klia i fingrarna, han har inte krigat med någon på länge. Det är dags att start some shit. Men, och efter det då så hamnar ju Napoleon i den mer slutgiltiga och bittra exilen på Sankt Helena, där han kommer att framleva sina sista dagar. Det är fortfarande a matter of speculation om han blev arsenikförgiftad mot slutet eller inte, men ja. Men Waterloo, det är också en av historiens mest kända slag. Det är ett ganska stort slag. Ja, det är ganska stort slag. Det är väl inte lika stort som i Leipzig, tror jag, men det är ett stort slag. Och det är fullständigt avgörande. Ja, det är väl där det blir fullständigt. Alltså kriget är redan avgjort, vågar jag påstå, det här skedet. För Frankrike har liksom
krigstrött och så där. Det är ingen som riktigt orkar längre, tror jag. Men jag är lite osäker på Napoleons ambitioner med, det, med den krigsföringen. Jag skulle misstänka att han mest vill kriga till sig ett bättre avtal eller någonting liknande. Men det blir inte så, utan han får stryk. Och därefter så är det ingen som är intresserad av att göra några särskilt snälla fördrag med honom längre. Så han blir skickad i exil. Vi kan ju göra avsnittets enda ekonomiska observation. Och det är ju det att krig, det finns många som har startat krig och det finns många som har gått bra i krig för. Men sen har vi det tråkiga med ekonomin som alltid ligger i bakgrunden. Och har du fört krig till många år så är ju liksom leden som ska försörja armén med saker är ju ganska tänjda. Folk har det ganska tråkigt där hemma. Krigsstrateget har ju mest att göra att befolkningen helt enkelt slutar göra som man säger och helt enkelt börjar känna att det här var faktiskt ingen bra idé. Risken är att din kusin sätter en kniv i ryggen på dig för att ja, han kan lova lite mindre krig. Folk förstår inte generellt, tror jag, hur dyrt krig är. Krig är oerhört, oerhört. Nej, det är ju, i modern tid så startar man ett krig så ja, under 1900-talet startar du ett krig så avskaffar du guldmyntfoten och trycker pengar just för att du ska kunna sno pengar som du egentligen inte, tillgångar som du egentligen inte äger. Ja, just det. I riktig modern tid så har man inte ens en guldmyntfot. Nej, precis. Modern tid så. Gummipengar som gäller. Gummipengar och gummistämplar. Vi som en gång gjort lumpen, vi vet ju att det är egentligen det kanske osexigaste av hela militärapparaten som är det viktigaste. Det är trängen. Försörjningen av materiel och mat och sådana saker. Det är ett känt citat av Napoleon att en armé marscherar på sin mage. Ja. Det sägs ju att det är därför amerikanska armén, det som har gjort amerikanska armén är att de har lärt sig logistik. De är fruktansvärt duktiga på logistik och de är de enda som klarar av ett längre krig. Ryssland i någon mån, men skulle det bli ett utmattningskrig mellan Ryssland och USA så vinner USA med hästlängder, för de har logistiken för att sätta miljon man rullande och försörja dem baklänges. Det har de lärt sig via senare tid Afghanistan. Jag får komma ihåg att ryssarna bara kan backa dock. Ja, det är ju det. Backa ända upp i Centralasien och vidare. Alltså man ska inte glömma bort fördelen med lokal försörjning, va? När man slipper de här långa logistikkedjorna. För det är svaga länkar. Vet du att under ockupationen av Irak så konsumerade ju den amerikanska militären där liksom hela procentandelar av världens totala oljeförbrukning under dagarna. Jag tror dock att det gick, alltså USA lär sig väl längs vägen. Visst är det förresten att de, jag vet inte hur jag kom på det, men det finns en carrier, ett hangarfartyg som de skulle driva på biobränsle, men när de ska fram till så mycket biobränsle står det inte att uppbåda. De drar en del. Ska man lära sig någonting av historien så kommer vi nog se de amerikanska krigsäventyren leda till samma typ av situation som det gjorde för Frankrike. Det blir ju konkurs till slut. I någon mån blir absolut det. Det här går ju inte att hålla under armarna hur länge som helst. Nej, jag vet att Pat Buchanan har ju i vad heter den, Hitler, Churchill and the Unnecessary War, tror jag. I slutet av den så argumenterar han väldigt förtjänstfullt för att USA liksom har delat ut militära IOUs till hela världen, alltså militära skuldcheckar effektivt. Det är där de garanterar oberoende och liksom territoriell integritet för i princip hela världen liksom. Och Pat Buchanans poäng där är väl att om de där checkarna någonsin börjar lösas in så kommer det väldigt fort och blir väldigt jobbigt för den amerikanska krigsmakten. Om någon någonsin invaderar Polen så blir det ungefär lika jobbigt som det blev för Storbritannien. Lite så. Hoppsan. Nej, men visst är det så. Jag vet inte om vi kommer så mycket längre än så. Napoleon, vi lämnar Napoleon på Sankt Helena där han kanske och kanske inte blir förgiftad. Just precis. Jag skulle kanske vilja så här presentera ett generellt narrativ här. Jag tror att om man vill förstå historien från 1776 och framåt. Och året 1776 är då naturligtvis året av den amerikanska självständighetsförklaringen. Så tror jag att man är ett gångfullt perspektiv att se på en lins att se det igenom kan vara är kontrasten mellan, eller kampen mellan den revolutionära progressiva liberalismen och den reaktionära gamla ordningen. Ja, alltså i någon mån säger jag så här, vi sitter ju här som libertarianer och har ett ganska tungt arv från liberalismen. Och Mises är ju intressant för att det finns ett begrepp som heter just liberal-konservativ som en del liberaler har ägnat sig åt genom världshistorien. Och sen finns det ju sagt, liberalismen har ju alltid haft en revolutionär sida, så är det ju. Och det är ju egentligen, från min synvinkel så är det inget tvivel om att socialismen, de växte ur liberalismen såklart. Liberalismen blev socialism också.
Det är konfliktlinjen som uppstår, som jag tror uppstår under 1700-talet och sen leder till 1800-talets utvecklingar med mera, är ju det att Europa har ju börjat blomstra ut på riktigt som civilisation någonstans under 1600-1700-talet. Vi har någonstans på 17, man räknar med slutet av 1600-talet, så har vi uppnått ungefär samma välståndsnivå som Rom hade på sin höjdpunkt. Det har alltså tagit inte riktigt 2000 år, men det har tagit väldigt 1500 år att komma upp i samma välståndsnivå. Vi har blivit en stor civilisation på riktigt. Men när man blir en stor civilisation så dyker ju också upp nya strömningar, och den gamla ordningen kommer utsättas för prövningar. Sen finns det inget förutbestämt vad som kommer att hända, men helt klart ansågs det av många att den aristokratiska och monarkiska ordningen helt enkelt inte riktigt var acceptabel längre. Och det... Just, och poängen här tror jag någonstans är att i princip alla konfliktlinjer sen 1776 och framåt kan analyseras efter just och alltjämt det mönstret. Ofta, väldigt påfallande ofta, så har du på ena sidan en revolutionär, förment progressiv, ofta själv du skrivit liberal rörelse, som arbetar för politisk centralisering, som arbetar för införandet av såna här bra saker som allmän rösträtt och gärna nationella skolreformer med liksom läs- och skrivkunnighetsambitioner för alla och så vidare och så vidare. Och å andra sidan så har du då l'ancien régime i dess olika och mångskiftande former, eftersom alla tidigare former är egentligen konstitutionella, författningsmässiga konstitutionella resultat av de myllor de staterna har vuxit upp ur. Det vill säga, de är lokala, de är differentierade, de har personliga uttryck, de här tidigare monarkiska konstitutionella formerna. Medan den nya tidens ideologi är en ganska enhetlig, monolitisk, revolutionär, liberal, socialistisk ideologi. Ja, sen har vi ett problem till, och det här kan ju diskutera i små grupper, säger till lyssnarna. Det är ju tyvärr så att det stora problemet som jag ser med liberalismen, och även den klassiska liberalismen, inte Mises liberalism, för den var väldigt balanserad och väldigt lugn och sansad, men många andra delar av liberalismen, är att den har haft frälsningsambitioner, och Europa blev mer, sekularisering påbörjades under 1700-talet får man ändå säga. Och problemet var att när kyrkan tappar sitt inflytande så dyker det upp politiska rörelser som vill göra anspråk på samma sak, nämligen frälsningen. Det är bland de mer lustiga exemplen är de tidiga kristna kommunisterna i Münster, som ju en hysterisk historia som känner till tack vare Murray Rothbard och hans History of Economic Thought. Vi har ju publicerat översättningar av de två. Ja, den är helt fantastiskt rolig. Men det är ju bara ett fånigt exempel, men det finns ju en bredare tendens mot världslig frälsning. Det är det som Murray Rothbard härledde från postmillennialismen. Jag tror att det blir den millennialism som tror att det tusenåriga riket ska instiftas på jorden först och frälsaren kommer sen. Ja, just det. Den sekulära varianten av det här är ju att vi ska instifta frälsningen på jorden, inte för att frälsaren kommer tillbaka om vi gör allting bra på jorden, utan bara för att vi ska. Och liberalismen har ju lidit av väldiga tendenser både stort och smått, ska jag säga. Allt från alkoholförbud och att man ska försöka få folk att bete sig väl genom politiska dekret, till att institutioner är orättvisa, att alla måste ha samma rättigheter och så vidare, att kontrakts- och hävdberoende rättigheter inte är legitima och så vidare. Och Jag ställer mig lite på, nu fiskar jag i grumliga vatten, för nu släpper jag Burke igen. Edmund Burke, som påpekade att man kan inte vara så konservativ som man vägrar förändring, för då är man dömd att förlora. Däremot så bör ju förändringen ske i den takt så att man inte förlorar saker på vägen. Och jag kan tycka att Europas liberalisering har i vissa avseenden varit välgärning sådär. Men den har ju inte skett på ett bra sätt. Det har dykt upp mycket skit längs vägen. Kunde man ha fått efterfråga en icke-politisk variant av liberaliseringen för att spinna vidare på det temat? Ja, det är frågan hur det skulle gå till. Man kan ju tänka sig en idéströmning som
inte gör, har några maktanspråk, eller i det strömning som inte har några sekulära maktanspråk, den mån, att den, som inte försöker bli en politisk rörelse kanske. Jag tror så här, att en stat är i princip alltid sin armé. En stat kan inte existera utan en armé. Och för att en armé ska kunna existera så behöver den en raison d'être, ett skäl för sitt varande. Det vill säga den behöver, vågar jag spekulativt påstå, en ideologi som motiverar den. Det måste finnas något skäl till att vi har vapen här, det måste finnas något skäl till att vi marscherar, det måste finnas något som förklarar vad vi överhuvudtaget ägnar oss åt. Som ett resultat av det här förhållandet att armén behöver en ideologi, så tror jag också att staten som en effekt av det kommer att behöva en ideologi. Staten kommer att behöva ge uttryck för en världsåskådning för att kunna behålla sina militära kapabiliteter även i fredstid. Måste staten kontinuerligt producera och reproducera en ideologisk föreställningsvärld. Det här är som sagt, visst är redan gamla grekerna i någon mån. Absolut, och därför så tror jag att tanken på att man ska ha världslig makt utan att tillhandahålla en världsåskådning tror jag är naiv. Och eftersom jag tror det så vill jag gärna välja en vacker världsåskådning, helt enkelt. Varför kristenheten tilltalar mig. Ja, nej, ett problem som man springer in i som när man försöker ägna sig åt. Och vi kan säga att libertarianismen i någon mån är Österrikes ekonomi applicerad på politik. I någon mån så är det ju det. Den har ju den traditionen i alla fall. Det vi kallar libertarianism, så finns det andra varianter. Ett av problemen med den är att det är ingen mening med att bli utopisk. Eller snarare, det är väldigt skadligt att bli utopisk. Och jag vet att det finns väldigt många som vill tro att vi kan få staten att upphöra. Man kan alltid hoppas på att det blir bättre, men man är nog utopisk om man tror att man kan få den världsliga makten att upphöra. Däremot kan man ju få den att bete sig bättre kanske. Kan man få göra sig lustig på dess bekostnad under tiden i alla fall? Staten? Ja. Inte mer emot. Ja, absolut. Hade vi haft en stat som inte var värd att göra sig lustig över dess existens, så kanske vi skulle gjort det mindre. Om vi hade haft en värdig statsmakt, kanske lite det som Björn pratade om, någonting som man faktiskt inte riktigt ville närmas med, som ändå hade någon form av värdighet och som man ändå kunde tro på, då hade vi kanske gjort det lite mindre. Men nu är det ju klanverkstad. Ett av mina stora problem med den demokratiska liberalismen är på något sätt att den förväntar sig att människor ska gå i döden för den, samtidigt som narras den lite med människor som överhuvudtaget kan tänka sig att gå i döden för någonting. Alltså den är, å ena sidan så är den på något sätt så här, det totala befrielsen från alla former av mänskliga strukturer och värden överhuvudtaget, eftersom sådana anses intrinsiskt förtryckande av människan. Och jag vågar påstå att om man tar bort alla sociala strukturer och allting, då har man tagit bort all mening från den mänskliga tillvaron. För sociala strukturer och politiska strukturer är sånt som tenderar att ge livet mening. Eller det är kanske snarare så att det är det uttryck som människors livslängden tenderar att ta sig. Och just därför så ser jag i liberalismen mest en väldigt långsamt accelererande dödslängden. Om du förstår alls vad jag försöker säga. Ja. Klaus, vi förstår ungefär. Ja, jag tänker ju på de här ersättningsmeningarna, typ fyra hockeyspelare på Sergels torg och Melodifestivalen och de här andra. Ja, de andra religiösa uppgifterna som man har i den andra staten, tänker du på? Ja, det är någon annan liksom gemenskap som ersätter. Det jag måste, som talar för den moderna statsbildningen, och jag är tvungen att ta någonting som, eller den moderna världen ska jag säga, kanske inte den moderna statsbildningen. Vi är relativt fridfulla av oss, de flesta av oss. Vi är relativt fredliga. Sen kan man argumentera huruvida fredlighet är ett mål för mänsklighet eller inte. Men det ligger oss i alla fall, ligger inte moderna samhället till last att det är relativt lite krig just nu. Sen får vi se om det består eller om vi i själva verket ligger i någon form av lugnet före stormen. Det beror på vem du frågar, om det är fred. Ja, precis. Man kan, om man är lite elak, argumentera för att ett 80-procentigt skatteupptag är ett ganska rimligt pris att betala för att få leva i ett samhälle som har ett relativt mått av fred. Sen kan man fråga sig om det där skatteupptaget går att förena med fred i det långa loppet. Det är en annan fråga.
Men man kan argumentera för att staten erbjuder en ganska snäll deal egentligen. Jag skjuter inte dig, du ger mig 80% av allt du äger. Ja, man kan ju... Det finns ju ganska många typer av livegenskap och slaveri som också var ganska schysst. Ja, visst. Ja, men det, jag tror Hans Hermann Hoppe har sagt någon gång att feudalism has an undeservedly bad reputation. Och jag började hålla med om det. Jag tror inte de betalar 80%. Nej. Om du är livegen betalar du bara snälla 25 eller något sånt där. Jag tror inte alls att du betalar 80%. Det ska demokratiskt skattebokskap till. Det är ju så här, nu sitter vi lite och kritiserar vår egen världsutgång här. Det är befriande att göra. Nej, det också. Man måste ju kunna se på den realistiskt med fördelar och nackdelar och framförallt den mänskliga faktorn. Alltså min största oro med libertarianismen är egentligen att jag tycker att det är på många sätt en väldigt förtjänstfull politisk åskådning som har väldigt många insikter som är väldigt värda att ta väl vara på. Men jag upplever att det finns en naivitet i synen just och alltjämt på makt som förmenar rörelsen allt eventuellt inflytande den potentiellt skulle kunna ha. Ja, vi hade ett avsnitt här för inte så länge sedan där vi pratade just om makt, våld och försvar. Men det var nog förra avsnitt, tror jag. Ja, det var det kanske. Till och med. Mm. Jag tycker i alla fall, om vi ska ta avrunda här så börjar det bli dags för det. Men jag tycker mig se en ganska markant framväxt av det som vi kallar nationalstaten under Napoleons era. Tveklöst. Det fanns ju naturligtvis tendenser till det redan innan hos vissa protestantiska kungar och så vidare. Men här accelererar det på ett fenomenalt sätt på något sätt. Mm. Och det är också så att vad Napoleon gör, bortsett från allt han etablerar, så slår han ju sönder väldigt mycket. Han tar ju bort gamla strukturer, vilket leder till att i Wienkongressen sen, när man liksom ska försöka pussla ihop ett nytt Europa efter Napoleonkrigen, så är det åtskilliga av Napoleons reformer som helt enkelt dröjer kvar och blir kvar. Bland annat mediatiseringen till exempel upphävs ju aldrig, utan de stater som Napoleon då har mediatiserat uppträder ju liksom i sina nya former helt enkelt som parter vid förhandlingsbordet i Wienkongressen. Jag tänkte säga som så här att vi tog oss inte riktigt till 1848, men det är nog dags att köra 1848 nästa gång. Björn tänker förära oss med sin närvaro. Vill du rekommendera en bok, Wikipedia-artikel, vad som helst? Oj, bra fråga. Det borde vill du rekommendera en tidsperiod? Vill du rekommendera en psalmvers? Precis vad som helst? Ja, absolut. Jag vill rekommendera en närläsning av Runebergs Fänrik Ståls sägner, som är det definitiva poetiska skaldkonstens definitiva behandling av det svensk-finska kriget 1818. Fänrik Ståls sägner alltså, blir veckans rekommendation. Och så kan vi ju återigen påminna om det magiska datumet den 23 maj. Där vi hoppas att Björn dyker upp och debatterar. Jo, jag kan ha utlovat att det ska bli något sånt. Ja. Det ska bli väldigt roligt faktiskt. Jag ser fram emot det. Spännande motstånd. Mm. Henrik Arnstad mot Björn. Där vi libertarianer kan stå i... Ni kan vara en skrattande tredje i den. Ja, vi kan vara åskådare i den här gladiatorkampen. Ja, absolut. Jag hoppas att det ska bli ett bra samtal också. Ja, absolut. Man får väl göra det bästa av det. Ja, det var allt för den här veckan. Ja. Tack för oss. Klaus får vakna och vi får gå och lägga oss. Tack så hemskt mycket, pojke. Det var väldigt trevligt. Tack så mycket, Björn. Tack så mycket. Hej. Tack och hej. Adjö.